och jag önskar er hjärtligt, hjärtligt välkomna till detta digitala möte som vi nu ska genomföra för första gången. Och som vanligt så ska vi börja med ett upprop. Så varsågod Bosse och läs upp. Och tänk på det att ni har era mikrofoner avstängda hela tiden, men ni vet ju på ett ungefär när ni ska ropas upp. Då trycker ni av mikrofonen och svarar ja vid uppropet och sen stänger ni av mikrofonen efteråt. Glöm inte det. Då så. Då tar vi det lugn och ro här. Vi börjar med Johan Andersson. Ja. Lena Emilsson. Ja. Tony Hansson. Närvarande. Janet Andersson. Ja. David Westlund. Ja. Marianne Svensson. Marianne Svensson ser inte ut till att vara uppkopplad och hon är inte uppkopplad på. Jag är närvarande. Ja, du är närvarande. Ja, då så. Tackar. Jag ska se om jag kan prata närmare mikrofonen så. Lars Månsson har anmält för hinder och då är det Henrik Månsson som går in som ersättare. Är Henrik här? Jenny Pernton har anmält för hinder och då är det Amila Passage som går in som ersättare. Är Amila här? Ja. Mats Löfström. Ja. Nida Mamutovic. Ja. Nasser Gohari. Ja. Tina Löfström. Ja. Kerstin Ekoxe har anmält för hinder och då är det Gabriel Bar-Josef som går in som ersättare. Är Gabriel på plats? Ja. Istvan Barborg. Ja. Agneta Nilsson. Ja. Katarina Malmborg. Ja. Mikael Wettje kommer senare, så då bör det vara Rickard Malmborg som tjänstgör här i början. Är Rickard på plats där? Jag är på plats, tack. Bengt Andersson. Ja. Kristin Melinder. Ja, jag är här. Peter Sjögren. Ja. Bo-Göran Hansen. Ja. Lena Hugosdotter Sundberg. Ja. Marcus Kvist har anmält för hinder och då är det Jörgen Andersson som går in som ersättare. Är Jörgen på plats? Ingen Jörgen Andersson. Är Claes-Göran Bodlin på plats? Ja. Claes-Göran, jag tyckte jag hörde dig. Ja. Ja, där är jag. Då går du in för Marcus Kvist. Tony Ekblad. Yes, han är här. Tackar. Margareta Holmqvist. Ja. Toppen. Sven-Olof Wallin. Jag är här. Du är på plats. Fredrik Ottosson. Ja. Ronny Tall. Ja. Marlene Ottosson. Ja. Håkan Jölinsson. Ja. Bo Broman är på plats. Thomas Bundesson. Ja. Svetanka Borsevska. Ja.
Ted Bundesson. Ja. Kari Kajen. Ja. Jimmy Ramqvist. Jimmy är inte med oss. Då är det Patrik Olsson. Patrik är inte heller med. Kent Björk. Ja. Då hoppar du in som ersättare för Jimmy Ramqvist. Dennis Larsen. Ja. Mats Andersen. Mats är inte på plats. Då ska vi se Christian Sattila. Är Christian med? Yngve Mark. Ja. Yeah. Då går du in för Mats Andersen. Göran Granberg. Ja. Yeah. Annette Linander. Ja. Ingemar Jeppsson. Ja. Madeleine Atlas. Ja. Jasmina Moric. Ja. Bertil Jönsson. Ja. Anders Molin har anmält för hinder. Och har vi Sofia Hagerin här? Ja. Ja, då går du in istället för Anders Molin. Umihana Rasovic Kasumovic. Yes. Toppen. Lars Holmström. Ja. Yeah. Mauricio Sanchez. Ja. Yeah. Rickard Salomo. Rickard Salomo. Inte inloggad. Vi ser ersättare Miljöpartiet. Mijana Stakowska har anmält för hinder. Har vi Lennart Nilsen? Ja. Yeah. Då går du in och tjänstgör för Rickard Salomo. Uppfattat. Lars Ahlfors. Inte på plats. Och då är det ingen ersättare. Nej, då fanns det ingen ersättare där. Det innebär... Och då har vi Benjamin Ylger. Förhinder. Benjamin har förhinder. Då ska vi se. Ersättare Kristdemokraterna. Samuel Estenlund. Ja. Då går du in för Benjamin. Då är uppropet avklarat. Ska vi ta ersättaren också? Ja. Japp. Då ska vi se. Jan-Åke Larsson. Va fan? Ja. Jan-Åke med? Ja, Jan-Åke med. Jan-Åke med, jättebra. Anna Bjegus Nilsson. Ja. Kire Gilewski. Ja. Annette Palm. Annette, inte närvarande. Hanna Bar-Josef. Ja. Rickard, ska vi säga. Oliver Hansen. Ja. Håkan Bjälkengren. Ja, jag var ensam. Och Kent har vi tagit. Per Fritz. Kerstin Brink. Ja. Ronny Fernlöf. Ja. Mikael Sonander. Jag är på plats, ja. Christer Karlberg. Eva Rebling. Ja. Samuel Estenlund.
tog jag innan, ja. Mirsen Ylger. Förhinder. Erik Holmqvist. Ja. Niklas Nilsson. Ja. Och det var alla. Ja, tack för det. Då kan vi konstatera här att det bara är 50 stycken som tjänstgör idag. Med anledning av att en person från Miljöpartiet saknas. Det vill säga vi har inte fler ersättare att sätta in för det partiet. Så 50 stycken är vi idag. Och då går vi in på punkt 1 som är val av protokolljusterare. Och då har vi ett förslag på Mats Lövström och Ronny Tall. Och med ersättare Bo Göran Hansen från Moderaterna. Kan vi anta det förslaget på de tre personerna? Ja. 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 Då gör vi det. Och då är det justeringsdag den 18 december. Så, och med det så går vi in på punkt nummer 2 som är antagande av budget 2021 samt flerårsplan 2022 och 2024, inklusive investerings- och exploateringsbudget. Samt för låneförpliktelser och nyupplåningsram för 2021. Och här har vi en... Ska jag läsa upp förslagen nu? Ja. Då ska jag bara läsa upp vad förslagen är först. Och då är det förslagen att kommunfullmäktige föreslås besluta att godkänna förslag till budget 2021 samt flerårsplan 2022 till 2024, inklusive investerings- och exploateringsbudget. Och kommunfullmäktige föreslås att såsom för egen skuld ingå borgen för Eslövs bostadsaktiebolag, Eslövs industrifastigheter aktiebolag och Mellanskånes renhållningsaktiebolag. Sammanlagda låneförpliktelser upp till ett totalbelopp om 1,7 miljarder kronor. Och kommunfullmäktige föreslås fastställa nyupplåningsramen för kommunen, inklusive upplåning till VA Syd till 600 miljoner kronor för 2021. Och inledningsvis så börjar vi med en omgång där alla partier får en företrädare som får komma till tals. Och då är det i vanlig ordning Socialdemokraterna först, därefter Moderaterna, sen Liberalerna, Sverigedemokraterna, Centerpartiet, Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Kristdemokraterna. Så varsågod Socialdemokraterna, och här är det då Johan Andersson som har begärt ordet. Tack så mycket ordförande och fullmäktige och de åhörare vi har. Ett ögonblick Johan. Tony Ekblad, vill du vara snäll och sätta igång din kamera igen? Den har havererat. Varsågod Johan. Det har ju levt under ett märkligt år som jag tror inte många kommer till att få uppleva i framtiden. Vi har haft insatser från kommunens och regionens vårdpersonal som är enastående och mitt uppe i den värsta delen av pandemin just nu. Och vi har många andra som har arbetat med pandemin under året. Och samtidigt så pågår en verksamhet i kommunen. Det är en omvärld kring kommunen som kring näringsliv, människor som lever och verkar i Eslöv som har haft stora påfrestningar under året. Och likadant så handlar det om de äldre som stor del av året har haft stora restriktioner på sitt umgänge, och det här sätter ju verkligen prägel på den kommunala delen också, som har ett
är ett stort ansvar och ett stort arbete i de här delarna när det gäller pandemin. Men vi arbetar ju också med många fler saker i kommunen samtidigt. En del av dem får se tillbaka i vårt arbete för pandemin och vår hälsa är det vi har sett främst under året här. Och när vi tittar på framtidsutsikterna så hoppas vi ju så snabbt som möjligt att vi kan komma igång med vaccinering och börja återgå till ett mer normalt liv, men det kommer ju till att prägla även nästa år som det är budgetår som vi ska diskutera nu den närmaste stunden här och därefter så ska vi också ha verkställighet av de olika delarna som vi behöver arbeta med i kommunen. Men det gör det ju också osäkert och har gjort det osäkert under hela budgetprocessen med många olika delar som påverkar budgetarbetet. Och det här arbetet började ju redan innan pandemin satte igång där vi hade olika beräkningar kring kommunernas ekonomi och det skatteuttag vi har tagit som man sen justerar senare under hösten de prognoser från SKR här. Den prognosen vi går nu på det är ju den prognosen som är i oktober kring skatteintäkterna och det här kommer ju påverka framåt för kommunen också med den utvecklingen på pandemin som har skett nu så kommer det säkert till och med justeringar framöver här också. Men vi går ändå in i med en ekonomi som där kommunen har nästan noll i låneskuld när det gäller den egna verksamheten. Vi lånar givetvis ut till de kommunala bolagen som sköter vatten och bostäder och så har och avfallshantering. Men när vi tittar på helheten så har Eslövs kommun en god ekonomi och det är en trygg bakgrund när det är så här osäkra tider. Den prognos som SKR har gett ut för det kommande året ligger på 1,7 procent i BNP-ökning. Och då skiljer den sig från regeringens på 4,0 och var den hamnar är ju ganska ovisst under det här året med den utveckling vi har sett. Vi kan också konstatera att då när vi går in i 2021 så har vi en summa på de skatteintäkter och generella statsbidrag i kommunen som ligger på 2,1 miljarder ungefär. Alltså vi är en kommun då som omsätter betydligt mer för i den här summan finns ju inte avgifter och de riktade statsbidragen med. Så när vi tittar på vår verksamhet så är den ju betydligt större också än vad budgeten totalt vad man kan utläsa av budgeten här. Vi har en fortsatt ökning av inflyttande till Eslöv och går in i 2021 med 34 050 invånare. Och det är ju det budgeten då är beräknad på. Jag tror när det väl räknades så slog det på två personer eller något sånt 1 november då. Men vi har också många utmaningar i kommunen. Vi ser att vi har ett kostnadsutveckling i kommunen som är högre än de intäktsutvecklingar vi har. Då kring skatteintäkter och de generella bidragen. Och tittar vi framåt så har vi en utmaning att arbeta ner det här gapet som finns mellan de två olika delarna då, intäkterna och kostnaderna.
Tittar vi i den budgeten vi lägger nu så satsar vi på våra barn och ungdomar och våra gymnasieelever, vuxenelever, omkring hälften av de intäkter vi har i kommunen och de kostnader som finns här. Drygt 30% satsas på vård och omsorg. Och sedan kommer då kring kultur, miljö och samhällsbyggnad, kommunledningskontor till inklusive finansförvaltningar på mellan 3-5% i vår verksamhet. Och det tror jag är en bra bild. Vi har ju diskuterat den i fullmäktige också vad pengarna går till. Och det är ju en bra bild också att se hur vi fördelar pengarna i kommunen. Jag tänkte inte gå in så mycket här på de rena siffermaterialet kring driftsbudgeten. Men det vi kan säga det är att i de ramar vi tar så har vi räknat in kompensation för löneökningar och en del eller flertalet av de indexuppräkningar där som följer av avtal och så här i budgeten. Och det är det ju ett flertal kommuner som inte gör, utan där gör de besparingar. Och det är en bra signal till personalen i kommunen att de löneökningar som sker ute i verksamheten inte ska generera sparbeting på deras verksamhet. Vi har också en stor utmaning i att kommunen växer. Vi är en av de skånska kommuner som växer starkt. Vi har haft indikationer på att vi skulle växa ännu starkare. Men i och med detta så ser vi ett stort behov av att utveckla förskolan och skolan. Och detta är en tid då som vi samtidigt står för renoveringar av befintliga lokaler som byggdes på 80-talet, 90-talet. Där vi behöver gå in och förnya, förbättra och anpassa efter de verksamheter man har. Och det är i skolorna då kring det pedagogiska arbetet. Om vi tittar på de stora satsningarna i den här budgeten så ligger det flera delar som är riktade bidrag då från statens sida. Där man går in och riktar bidragen från när det gäller vård och omsorg. En viss del på barn och familj också. Och här kommer då satsningar för att vi ska kunna fortsätta växa i Eslövs kommun, så sätter vi av resurser då för att arbeta med östra Eslöv för att nuvarande resurser ska kunna arbeta med andra delar i kommunen så att vi får igång det arbetet både ute i byarna och i centralorten Eslöv. Vi höjer också föreningsbidraget kring den sista delen i den miljonen vi utlovar vid mandatperiodens ingång. Och vi fortsätter också med hälsomiljonen. Så vi kan ju se att vi går en spännande framtid till mötes. Vi har utmaningar just nu i pandemin, men Eslövs utveckling står också i centrum här. Och där måste vi också arbeta med kring byggnationen, kring hållbarhetsfrågor, men prioritera den service då i både förskolor, skolor och äldrevård som finns i kommunen och har en balans i det. Med det så vill jag yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Och tänker därmed stanna på mitt inledningsanförande.
mycket för det. Och då går ordet vidare till Katarina Malmborg från Moderaterna. Tack för det, ordförande. Ja, jag ska i möjligaste mån inte upprepa det som har sagts tidigare här av Johan. Det är kanske lite svårt i vissa delar, men som sagt, jag försöker begränsa mitt anförande. Höga anade någon av oss när vi skålade in det nya året 2020 vilka utmaningar vi som samhälle och individer skulle ställas inför året 2020. Från tidig vår så har kommunen och samhället i övrigt haft en ständigt löpande anpassning till hur pandemin har utvecklats och Folkhälsomyndighetens råd. Året 2020 har på många sätt varit ett mycket speciellt år. Ett annus horribilis. Den svenska ekonomin har under ett antal år haft högkonjunktur. Från olika håll har det senaste åren kommit tydliga signaler om att vi var på väg in i en vikande konjunktur. En global konjunkturavmattning var på ingång. Den minnesgode minns att vi förra budgetmötet pratade om ekonomirapporten från SKL då, på oktober 2019, där Annika Wallenskog, chefsekonom på SKL, varnade för lågkonjunktur. SKL räknade med att Sverige var på väg in i en mild lågkonjunktur 2020 och att den skulle komma att fortsätta 2021. I Ekonominytt från oktober 2020, från SKR då, så talas det om att skatteunderlagsprognosen vilar på ett scenario. Märk ordet scenario för samhällsekonomin. Där en stadig och utdragen återhämtning driver den svenska ekonomin mot normalkonjunktur 2024. Jämfört med augustiprognosen så har SKR i den aktuella prognosen justerat ner skatteunderlagstillväxten för 2020. Man har justerat upp den för 2021 och reviderat ner den för 2022 och 2023. För 2020 så begränsas BNP-ökningen till minus 4,9% för att öka något till 2021 till 1,7%. Vi ser en ökande arbetslöshet, sysselsättningen faller och mindre antal ökade timmar. Ökningstakten av skatteunderlaget ökar något, cirka 1,5%, då antalet arbetade timmar beräknas öka nästa år. Omvärlden, med allt som händer där, allt från Brexit till konjunktursvängningar i USA, svängningar i konjunkturen för övrigt och storleken på statsbidragen, det påverkar en kommuns ekonomiska förutsättningar. Skatteunderlagstillväxten 2021 förväntas bli lika låg som finanskrisens värsta år 2009. Dessutom är covid-19 inte över ännu. Våra skatteintäkter, de är beroende av arbetade timmar och löneökningar. Statens extra tillskott under 2020, det ger kommunen ungefär 63,5 miljoner inklusive regeringens förslag till statsbudget 2021. Och i statsbudgeten för 2021 så föreslås en höjning av de generella statsbidragen. Detta skulle då för vår kommun ge totalt 22,9 miljoner kronor för 2021. Och de här riktade medlen som kommunen kan söka, de ges även till äldreomsorgslyftet. Samt en helt ny satsning riktad till en bred äldreomsorgssatsning. Den första delen är temporär medan äldreomsatsningen är permanent. Riktat statsbidrag, det finns även till skolan för att då skapa förutsättningar för kommuner att kunna erbjuda god ökad undervisningstid, personalförstärkningar och bättre förutsättningar för personalen att hantera den nationella skolskulden. Ordförande, inför kommande år med sämre konjunktur har Eslövs kommun ett gott ekonomiskt utgångsläge med låg skuldnivå och relativt stort eget kapital. Kommunen har ju under många år redovisat årliga överskott
och vi har med det kunnat bygga upp medel i en resultatutjämningsreserv som kan komma att användas vid ekonomisk obalans i framtiden. Skatteuttaget är fortsatt under genomsnittet i Skåne. Och precis som vi hörde tidigare så är den ekonomiska utmaningen för kommunen att balansera kostnadsutvecklingen mot intäktsutvecklingen. Vi ska ikväll besluta om budget för 2021. Förslaget till budget för 2021 som den styrande majoriteten har lagt fram är en utmanande budget med flera satsningar, men den innehåller även områden där vi behöver arbeta vidare med. Jag ska ta några exempel och återigen inte gå in på det som Johan har framfört i sitt anförande. Men några exempel utifrån majoritetens utgångspunkter för kommande satsningar. En god utbildning, det är viktigt för våra unga. Våra ungdomar och unga är vår framtid. Nya satsningar på skolan görs för att höja kunskapsnivån. Medel förs över från överskotten inom gymnasieverksamheten till grundskolan för att förbättra förutsättningarna för lärande. Läsandemålet och behörigheten till gymnasieskolan det förväntas förbättras. Att vart femte barn i Sverige lämnar nian utan gymnasiebehörighet är ett av samhällets stora misslyckanden. Den pågående pandemin har ställt nya krav på vård och omsorg. Extra resurser tillskjuts av regeringen i form av riktade statsbidrag för utvecklingen inom äldreomsorg för att möta behoven. Till detta tillkommer hälso- och sjukvårdsavtalet med regionen som också ställer nya krav på kommunen och därför tillskjuts medel till vård och omsorg. Äldre har en självklar rätt till en trygg och värdig ålderdom som utgår från den enskildes egna förutsättningar och önskemål. Medborgarna ska kunna förvänta sig tillgång till vård när det så behöver. Att öka människors möjligheter till egen försörjning det är viktigt ur ett socialt och ekonomiskt hållbart perspektiv, såväl för den enskilde som kommunen och övriga samhället. Arbetsmarknadsinsatserna de ska sättas in från dag ett. Varje individ som hamnar i utanförskap förnekas möjligheten att bygga en framtid utifrån sin egen vilja och förmåga. Utanförskapet kommer med ett högt pris för hela samhället. Varje krona som går till bidrag är en krona som hade kunnat gå till skolan, vården eller omsorgen. Alla som kan arbeta måste få en chans till ett arbete. Genom bland annat jobbspår ökas utbildningsmöjligheterna för dessa grupper. Kompetensmatchningen som våra företag behöver, det vill säga vi har inte den kompetensen som det efterfrågar, är en utmaning som vi i likhet med övriga kommunsverige har framför oss och som vi måste arbeta aktivt med. De starkaste faktorerna för god folkhälsa är att ha ett arbete och en utbildning. Ordförande, det ekonomiska läget för Essos kommun är ljust. I den styrande majoritetens budgetförslag ryms såväl satsningar som en ansvarsfull ekonomisk politik. Vårt uppdrag är att se till att kommuninvånarna får den service de har rätt till och att det sker med effektivitet. Budgeten är ett av flera medel att nå de övergripande målen. Vad man gör med det medel man får är det väsentliga. Det handlar ju hela tiden om att bli lite mer kostnadseffektiva. Lite bättre. Lite mer pang för pengarna. Vi har lagt fram en budget med en oförändrad skattesats som redan är beslutad. Och vi har inga generella besparingskrav. En av kommunens största utmaningar framöver i likhet med andra kommuner kommer att vara att klara av kompetensförsörjningen. Ni har hört mig säga det förut men det tål att upprepas. Det handlar om allt från att attrahera, rekrytera, behålla, utveckla och avveckla såväl som frågan om att ha friska medarbetare. Konkurrensen om arbetskraften på hela arbetsmarknaden kommer att tillta.
Att kunna erbjuda anställningsvillkor och attraktiva löner, även det är en fråga som påverkar möjligheterna att nå målen. Att ha friska medarbetare är av största vikt för kommunen. Sedan 2018 har det funnits medel avsatta för hälsofrämjande och förebyggande insatser i verksamheterna. Vi avsätter medel även för 2021 och det är en viktig satsning som är helt förenlig med de utmaningar som Estes kommun står inför. Inte minst med målsättningen om ett ökat hälsotal, satsningar på medarbetarnas hälsa och att skapa goda arbetsmiljöer för våra medarbetare. Det är ett arbetsgivarpolitiskt mål som vi tar på mycket stort allvar. Vi har kunnat konstatera att arbetet har gett resultat. För det har varit mycket uppskattat och hälsotalen också fram till sommaren då, bortsett från pandemins effekter, rört sig i rätt riktning. Hur länge vi kommer att påverkas av pandemin och de långsiktiga effekterna av denna är svåra att förutspå. I budgeten för 2020 så infördes landsbygdsutvecklingsmedel med 1 miljon kronor och i budgeten för 2021 så fortsätter vi med att tillföra medel med 1,5 miljoner per år där de boende på landsbygden får direkt inflytande över dessa investeringsmedel. På detta sätt utvecklas den lokala demokratin där kommuninvånarna på landsbygden får direkt inflytande över hur den egna byn ska utvecklas. Vi kan redan nu se ett stort engagemang i det tätorter som har varit först ut med spännande förslag. Möjlighet för gymnasieeleverna att ta sig med kollektivtrafik eller skolbuss till Eslöv för att gå i den nya gymnasieskolan och då särskilt från den östra delen från kommunen är en fortsatt prioriterad fråga inför läsårsstart 2021-2022. Ordförande, de kommande åren har vi stora investeringar framför oss. Och det är som vi har sagt här tidigare, det är nödvändiga investeringar för att vi ska nå upp till det som efterfrågas av våra medborgare. I och med tillväxten så handlar det om nya förskolor, grundskolor och annan kommunal service som ska byggas ut. Arbetet med effektiviseringen fortsätter. Vi fortsätter att satsa på digitalisering och innovation, vilket resulterar i förväntad hemtagningseffekt och kostnadseffektivitet. Det handlar ju hela tiden om att bli lite effektivare. Ställa sig frågan, hur kan vi arbeta lite smartare? Hur möter vi då utmaningarna framöver? Ja, då kommer man osök tillbaka till det jag började med kring finanserna. Vi värnar en god ekonomisk hållbarhet. Vi vill skapa stabila förutsättningar för våra verksamheter, vilket är grunden för att skapa kvalitet i verksamheterna. Och med det, jag stannar där och yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för ordet. Tack så mycket för det. Och då går ordet därmed vidare till Sven-Olof Wallin från Liberalerna. Varsågod Sven-Olof. Tack så mycket. Ett ögonblick. Nu är det så att Rickard Sallemo från Miljöpartiet har klivit in. Och därmed... Ja, men han fattas ju. Jo, det måste vi göra. Han har ju kommit nu. Vi får ändå justera röstlängden precis innan vi röstar om det här ärendet. Det kan hända mycket från kanske. Ja, men eftersom att han inte har någon ersättare. Det är han som är fattas i systemet. Så han måste kunna komma in direkt. Ja, så vi lägger in honom. Rickard Sallemo har nu anslutit, så nu är vi 51 personer. Ja, varsågod Sven-Olof. Tack så mycket. Ordförande och alla ni andra som lyssnar på lektion. Framför oss har vi alltså den tredje SMOL-budgeten för mandatperioden. Och sen den här pandemin bröt ut så har jag varit med i framtagandet av budgeten via Skype. Allt har varit digitalt, på gott och på ont. Mest ont. Jag tycker att
mycket av det goda samtalet har försvunnit. Samarbetet har fungerat väl, men det är väl förståeligt att säga att två heltidskommunalråd haft ett visst försprång. Och så vill jag i sammanhanget också nämna att vi har en tjänstemannakompetens som jag tycker är imponerande. Jag vill gärna säga ett tack till Thomas och Vanja och Eva. Jag kan knappast framföra synpunkter och siffror som ni inte redan har hört av Katarina och Johan. Jag instämmer i deras beskrivning av Eslövs goda ekonomi och positiva förhoppningar om kommunens utveckling. Visionen för 2025, Skånes bästa kommun att bo och verka i, lever fortfarande. Men vi har väldigt mycket att göra innan målet är nått. Jag yrkar bifall till kommunstyrelsens och majoritetens förslag till beslut. Ja, tack så mycket för det. Vi ska också göra en liten justering i röstlängden här eftersom att Lennart Nilsson gick in för Rickard Sallemo. Och Rickard har kommit, då ska Lennart Nilsson därmed gå in för Lars Ahlfors. Och då går vi tillbaka till talarlistan och då är det Fredrik Ottesen från Sverigedemokraterna. Varsågod Fredrik. Jag vill börja med att yrka bifall till Sverigedemokraternas förslag till budget 2021 samt flerårsplan 2022-2024 inklusive investerings- och exploateringsbudget. Eftersom att skattesatsen fastställdes på förra fullmäktige kan jag bara konstatera att den står Sverigedemokraterna också bakom. Samt att så som för egen skuld ingår borgen för Eslövs Bostads AB:s, Eslövs Industrifastigheter AB:s och Mellanskånes Renhållnings AB:s sammanlagda låneförpliktelser upp till ett totalt belopp om 1,7 miljarder. Att fastställa ny upplåningsram för kommunens inklusive upplåning till VA Syd till 600 miljoner kronor för 2021. Jag hoppas att presidiet uppfattade mina yrkanden. Vi har idag ett historiskt kommunfullmäktigesammanträde där vi deltar digitalt. När jag för 5 år sedan föreslog att möjligheten för ledamöter att delta i sammanträden på distans skulle införas i Eslövs kommun kunde jag inte ens i min vildaste fantasi föreställa mig att det på bästa möjliga vis hade förberett oss väl inför den pandemi vi nu står inför. Däremot kan jag konstatera att det var, om man tittar i backspegeln, tragiskt att man inte redan då i lugn och harmoni påbörjade processen med att delta digitalt och att det var ännu ett förslag från Sverigedemokraterna som man först sa nej till för att sen införa. På majoritetens budget lämnar, likt sms:et alla bör eller rättare sagt ska ha fått idag från Folkhälsomyndigheten och Myndigheten för samhällsskydd och beredskap om skärpta råd för att stoppa spridning om covid-19, en del övrigt att önska. Därför är jag idag extra stolt och glad över att trots dessa extraordinära tider kunna presentera ett motförslag till budget med flerårsplan. Likt tidigare år varnar Sverigedemokraternas budget för en alldeles för hög målsättning om investeringar. Men precis som med motionen om möjligheten att delta i sammanträde på distans har Eslövs kommun faktiskt haft en rimlig investeringstakt de senaste åren, som har inneburit en låg belåningsgrad. Man har förvisso inte uppnått majoritetens målsättning men väl träffat Sverigedemokraterna. För den som är satt i skuld är icke fri.
Detta konstaterade Ernst Wigforss redan för nästan 100 år sedan. Ändå envisas han partikamrater här i Eslöv med att göra sitt yttersta för att sätta Eslövsborna så hårt i skuldfällan att man riskerar att bli ett lämpligt avsnitt för Lyxfällan. Det är nämligen det som är problemet. Man gör inte en ordentlig analys av varken vad som är att bedöma som nice to have och need to have. Istället tar man på sig de största spenderarbyxorna man kan hitta och fyller ut det lite extra genom att använda andras pengar. Passande nog vägrar man också inse att det kan vara som så att kostymen har svällt lite i den här kommunen. Sverigedemokraterna har inte hittat någon unik magisk lösning på dessa problem. Utan vi föreslår välbeprövade och vedertagna lösningar. Så om vi slutar titta lite i backspegeln och blicka framåt. Är framtiden för Eslövs kommun. En kommun, en förvaltning. Vi tror på en platta organisation med kortare beslutsvägar och ett ökat förtroende och ansvar för våra anställda. Jung Konsult och Ledarskap AB har likt flera före dem, förmodligen även efter, konstaterat i deras arbete för Hörby kommun att detta innebär minskade kostnader motsvarande 4%. Och för Eslövs kommun skulle det innebära i runda slängar 80 miljoner kronor. Och det finns behov av en sådan omfördelningspolitik i Eslövs kommun. Äldreomsorgen i Eslövs kommun är underfinansierad. Punkt. Tjänstemännen kämpar år in och år ut med alldeles för lite medel. Deras hjälteinsats förtjänas förvisso än mer under coronapandemin att hyllas. För trots att man tvingas vänta på att politiker ska hitta svaret, och det gör man, tro mig. Man tvingas vänta med väldigt kreativa försök med att hitta sätt att göra det mer kostnadseffektivt, snarare innebär att färre måste springa mer. Det är den verklighet vi lever i idag. Hur kan det komma sig att det bara är äldreomsorgen och vård- och omsorgsnämnden som tvingas till att bli väldigt kreativa på kostnadseffektivitet i Eslövs kommun? När är det dags att inse att andra verksamheter måste bidra? Var har den annars berömda solidariteten tagit vägen hos Socialdemokraterna? Detta är några av de frågorna Sverigedemokraterna har svar på i sin budget. Sverigedemokraternas budget talar sitt tydliga språk. En för alla, alla för en. Vi ger oss inte förrän äldreomsorgen får en värdig budget. Och med en kommun och en förvaltning förväntas som sagt kostnaderna minska med 4% motsvarande 80 miljoner kronor. Och det är faktiskt bra mycket mer än äldreomsorgens behov. Det gör nämligen också att man kan garantera den schablon som blivit kännetecken för god ekonomisk hushållning. Som är ett överskott motsvarande 2% av intäkterna från skatter och generella statsbidrag. Detta är en tid då det varnas för att möjligheterna till större överskott minskar och risken för underskott ökar. Vi vet också vad som är först att offras när detta sker. Alltså när vi får underskott så skär man på äldreomsorgen. Sverigedemokraterna slår alltså inte in några öppna dörrar. Det gör vi inte heller i vår budget. Men vi har ändå valt att lägga lite extra vikt vid det vi lyft i kommunstyrelsen under årets gång. Då tänker jag speciellt på fibererbjudanden till alla hushåll som är under utveckling. Och vi har en stark skrivelse i vår budget att man redan under 2021 bör ha en stabil och långsiktig lösning på plats. Man ska också utreda hur Eslövs kommun bättre kan stödja och hjälpa tjejjouren i Eslöv och vara en aktiv samarbetspartner. För att det är inte bara i kontakten med kommunen som de behöver stöd och hjälp, utan vi är övertygade om att detta även
gäller i kontakten med andra såsom Region Skåne och EU. Sverigedemokraternas budget är i en klass för sig själv i Eslövs kommun när det kommer till den psykiska hälsan bland barn och unga. Sammanfattningsvis genomsyrar Sverigedemokraterna Eslövs budget av en ny vision. Träslöv med trygghet, tradition, tillit. Där det finns tre fokusområden upphöjt med tre förklaringar. Trygghet genom livet, genom uppväxten, genom värdig ålderdom. Tradition genom tiden, innovation och kultur. Tillit genom gemenskap, delaktighet och förtroende. Ordförande, när vi stod här, nu är det till och med lite drygt ett år sedan eftersom att denna debatt är lite framlyft. Så hade jag med mig lite bokexempel som jag hade läst nära in på det kommunfullmäktigesammanträdet. Under den pandemi vi har i år så har jag inte riktigt hunnit med att sitta i lugn och ro och läsa böcker. Däremot så har jag läst annan spännande lektyr. Jag tänker till exempel på vår fördjupade översiktsplan för Östra Eslöv. Denna lägger majoriteten väldigt stor vikt vid i sin budget. Vi lägger inte fullt så stor vikt för att vi kommer att återkomma med förslag som kanske inte helt följer det utkastet som finns. Men jag kan redan nu förvarna majoriteten om att det finns ett annat intressant dokument som lyfter upp en annan intressant bok. Och då tänker jag på trygghetsskapande åtgärder där man lyfter upp Botrygg 2030. Denna bok har jag bläddrat i rätt så mycket den senaste tiden. Och här kan jag känna att man verkligen har med trygghet. Så den här boken ser jag verkligen fram att arbeta med under de kommande åren. Och i bästa fall tillsammans med Sverigedemokraternas budget. Tack ordförande. Och då går ordet vidare till Madeleine Atlas från Centerpartiet. Varsågod Madeleine. Tack så mycket. Ordförande, ledamöter och övriga i denna digitala värld. Hur nästa år ser ut vet vi inte mycket om. Vi vet inte vad pandemin kommer att ge för effekter. Heller inte hur mycket stöd som kommer att utdelas för att samhället ska komma på fötter igen. Den svenska regeringen har med Centern och Liberalerna redan kommit med flera stödpaket under året. Och troligen kommer det fler under nästa år. Hur mycket är dock osäkert. Och det gör det också till en utmaning att lägga en budget. Svårt inför kommande år och nästan till omöjligt inför följande år. Det gör också att vi i Centern inte kommer att ta ställning till flerårsplanen. Jag är säker på att alla är överens om att kommunens viktigaste resurser är kommunens anställda. Många av dessa har och har haft ett riktigt jobbigt år. Nu mer än någonsin behöver vi satsa på kompetensförsörjning och bra anställningsvillkor. Centerpartiet vill gärna se att hela kommunens organisation blir en tillitsorganisation där medarbetarna ges ett stort ansvar och stor tillit. Då det gäller vår befolkningstillväxt vill jag påminna om behovet av kommunala tomter, inte minst i våra mindre tätorter. Vi får inte glömma våra mindre orter. Och därför vill jag också trycka på vikten av att ägna en betydligt större intresse åt att ha strategier och framtidsplaner för vår landsbygd. Att vi tar tillvara deras styrkor och olika förutsättningar för att varje by ska kunna blomstra. Något som vi pratar ganska lite om och som behöver komma upp på ytan, det är vårt arbete med miljö och klimat. Vi måste få upp det på bordet och vi måste ha regelbundna diskussioner i ämnet. Dessutom måste vi också ta tillvara allas idéer oavsett parti. Oavsett om det kommer från majoriteten eller oppositionen så är alla idéer kring miljö och klimat värda att ta i beaktande. Därmed så vill Centerpartiet yrka att bifalla kommunstyrelsens förslag till driftsbudget och investeringsbudget
samt exploateringsbudget för 2021. Centerpartiet avstår att deltaga i beslut angående flerårsplanen 22-24. Tack för mig. Då går vi vidare på talarlistan till Umehana Rasovic Kasumovic från Vänsterpartiet. Varsågod Umehana. Tack för ordet. Fru ordförande, ledamöter, ersättare och webbföljare. I morse rullade elbussar för första gången på Eslövs gator. Men bara på linje 1 och 2. Linje 3 finns inte längre. Den gick den sista färden från Stingstorget till Fridastro klockan 14:27 i lördags. Sista. Nej, vi vill inte att det ska vara den sista. Vi vill att det ska vara den senaste. Vi vill att den kommer tillbaka. Och det vill också de tusentals som har reagerat på sociala medier när vi har tagit upp vårt krav där. För att inte tala om alla mejl och alla möten där folk har hejat på oss angående den här frågan. Linje 3 är viktig för alla som ska besöka specialisthuset och Tobelons vårdcentral. Den är viktig för alla som ska besöka äldreboendena, Trollhogården, Vårlöken och Solhällan. Den är viktig för alla som jobbar på de här ställena. Den är viktig för alla som ska lämna och hämta barn på förskolorna Dannemannen, Västerbo, Montessoris förskola och grundskola. Och den är viktig för de som ska bo i de drygt 100 lägenheterna som ska byggas vid specialisthuset. Jag har åkt linje 3 många gånger eftersom mina föräldrar bor längs den. Det har ofta varit många passagerare i den, med eller utan barnvagnar. Visst är den inte alltid full. Med det är inte vissa turer på bussarna i Malmö och Lund heller. Det kan jag försäkra er om. Sedan 1 september åker alla som är 70 plus avgiftsfritt i kollektivtrafiken i Eslöv. En förmån som Vänsterpartiet har kämpat för under valrörelsen 2018 och som fick Socialdemokraterna att haka på trots att man inte hade det i sitt valprogram. Och de tog med det i budgeten 2020. För de äldre är linje 3 viktig. Hur ska de annars ta sig till vårdcentralen, specialisthuset eller för besöka anhöriga på äldreboendena? Kollektivtrafik är välfärd för oss i Vänsterpartiet. Och den behöver inte alltid vara lönsam. När inte Skånetrafiken, framförallt borgarna i Skåne, Region Skåne i sin jakt och Region Skåne i sin jakt på lönsamhet ställer upp, vill vi att kommunen gör det. Det räcker inte att oja sig och ondgöra sig över Skånetrafiken och regionen. Det gäller att agera. Vi vill därför att Eslövs kommun köper till linje 3 för en kostnad på runt 2 miljoner kronor om året och finansierar den med att ta av överskottsmålet och den resultatutjämningsreserv som finns. För givetvis vill vi inte ta pengar från förskolan, skolan eller äldrevården. Vi vill också att kommunen köper till kvällsturer på bussarna i Eslöv, i alla fall till klockan 21:30, så att Eslövsborna kan gå på bio eller restaurang, spela bowling eller paddel, hälsa på vänner eller vad de nu vill göra på kvällen. Vilket parti vill inte det? Det gynnar både privatpersoner och företagare. Vi yrkar bifall till majoritetens budget 2021 med vårt tilläggsyrkande om de viktiga bussarna i Eslöv. Vi deltar inte i beslut om flerårsplan 2022-2024. Vi yrkar avslag på budgeten som säger en för alla, alla för en så länge du är som oss. Alltså vi yrkar avslag på Sverigedemokraternas budgetförslag. Tack för mig. Tack så mycket. Och eftersom att det här är talarrundan med alla partier i storleksordning så går ordet till Miljöpartiet. Om Rickard vill möjligen ha ordet. Jag lyssnar på det som sägs. Jag lyssnar på det Johan säger. Jag lyssnar på det som Katarina säger. Och jag lyssnar även på det som sägs från övriga. Det finns en ambitionsnivå och en vilja att investera i vår kommun. Det finns en ambitionsnivå och en vilja att vi ska främja olika områden.
Men så som jag uppfattar det är ju att vi släpar på vissa delar. Dels så släpar vi inom områdena när det handlar om att satsa på byarna runt omkring. Jag är glad över de delarna som handlar om cykelvägar i budget. Jag hoppas att vi kan ha en offensiv dialog med Trafikverket och i de vägar där Trafikverket tar lead. Då skulle jag gärna se att vi erbjuder oss hjälpa till för att få dem tidigare lagda. När det handlar om Östra Eslöv och den höga ambition som finns så är det viktigt att vi bygger ett samhälle för framtiden. Ett samhälle som är grönt, ett samhälle för alla och ett samhälle med en väl genomarbetad plan för avfallshantering, skapa ett område och ett samhälle utan bilar och där människor trivs och där människor vill bo. Med de orden så tänkte jag yrka bifall till majoritetens förslag och avslag till flerårsbudgeten. Och sen kan jag instämma i avslag till SDs förslag också, när vi ändå håller på. Tack. Tack så mycket för det. Och då går ordet till Kristdemokraterna Samuel Estenlund. Och efter det anförandet så ska vi ha en 5 minuters paus. Varsågod Samuel. Tack ordföranden. Roligt att se ansikten i de här tider. Man får nöja sig med att se dem genom skärmen så här. Och jag hälsar även till de vars ansikten jag inte ser som följer det här via YouTube-streamen. När jag pratar med människor från andra kommuner än Eslöv, både så att säga vanliga privatpersoner och politiskt engagerade, så är bilden av Eslöv ganska tydlig. Att Eslöv är en välskött kommun, föredömligt ekonomiskt, förvaltas mycket bra. Men det saknas liksom det saknas vision och riktning i det man gör och det man kommunicerar. Och det är därför som vi har valt i år att fokusera just på vision och riktning och idéerna bakom. Vi börjar bygga därifrån och lämnar vårt förslag som det ser ut i år. Och sen kommer vi utifrån visionerna och idéerna att bygga vidare kommande år inför mer konkreta förslag och en konkretare budget. Som läget ser ut nu har vi inte möjlighet att ha kommit längre i vårt arbete än vad vi har gjort. Även om vi uppskattar att vi till sist ser ut att få en annan fördelning av resurserna när det gäller kommunalråd och oppositionsråd än vad vi har fått tidigare. Vi ser fram emot när oppositionen också har möjlighet att sätta sig in ordentligt i frågorna och lämna ordentliga förslag. Så därför börjar vi med visionerna och idéerna. Och när det gäller visioner och idéer, då börjar det med människosynen. Människosynen där vi i Kristdemokraterna vilar på personalismen. Där vi inte stirrar oss blinda på kollektiven så att individerna faller mellan stolarna. Eller stirrar oss blinda på individerna som då ska liksom lyckas styra sin egna liv bäst. Utan vi tror på de små gemenskaperna. Att det är relationerna mellan människor som gör oss till starkare personer i samhället som kan hjälpa till och bygga upp samhället därifrån. Det här är liksom grunden för hur politik bör se ut enligt oss.
En viktig del i kristdemokratin är också subsidiariteten. Att besluten ska tas på rätt nivå. Och det är något som går ut bland annat över ekonomin. Att skattepengar är någonting vi ska värna och inte slösa med. Att när det gäller hur vi bygger upp samhället och kommunen, så får vi inte stirra oss blinda på vilka visioner vi har för hur centralorten ska se ut. Som många andra uttryck så behöver vi fokusera mycket mer på landsbygden och de mindre byarna. Skolan, vi uppskattar att skolan går åt ett bättre håll i Eslöv. Det har verkligen behövts, men vi ser fortfarande stora förbättringsområden när det gäller hur vi arbetar med studiero och trygghet i skolorna. Frågor som vi som politiker och kommunen är ytterst ansvariga för och som vi inte bara kan sitta och skylla ifrån oss för, utan som det är vi som måste lösa. Vi lyfter även frågor som integration och trygghet. Där vi måste se att det finns en skala mellan mångkultur och ren assimilation. Och inte inbilla oss att man befinner sig antingen i en eller andra änden av den här skalan, utan att vi faktiskt befinner oss längs den här skalan och kanske närmare varandra ofta än vad vi vill erkänna, för att i debatten blir härligare på något sätt att hitta på halmgubbar och slå mot andra med. Det är några av de sakerna som vi vill nämna. Man får gärna läsa våra fyra sidor om våra visioner. Men vi vill utifrån detta då alltså yrka för själva budgeten som den styrande kommunen har lagt. Men som visioner och plan för de kommande åren yrkar vi för vårt eget dokument, våra visioner. Tack så mycket. I debatten så tar vi nu 5 minuters paus och låt nu datorn vara uppkopplad fortfarande. Så vi ses om 5 minuter igen.
den allmänna debatten. Och här har vi en talarlista och först på den står Johan Andersson från Socialdemokraterna. Varsågod, Johan. Jo, jag måste påminna, alla måste ha sina kameror på. Även ni som är ersättare och har kommit in på slutet måste ha kamerorna på. För vi måste se vilka det är så att vi kan se att ni tjänstgör. Då har vi Christer och Mats S. iPad behöver vi ha på kamerorna på. Ja, och vilka ni är. Ja, Mats. Ja, precis. Och Christer behöver ha på sin kamera också. Mats Andersson, SD. Mm. Och Mats Andersson, du ska byta namn, för det står bara Mats S. iPad och det kan det inte stå. Du måste skriva ut ditt namn och din partibeteckning också, så blir vi så glada så. Sådär, tack för det. Då går ordet till Johan Andersson. Varsågod. Tack, ordförande. Jag skulle egentligen börjat mitt andra inledningsanförande med att tacka alla partier för det samarbete vi har haft under året kring pandemi och de reglerna. Jag kommer inte ihåg om jag gjorde det eller jag tappade det där i början, men det kan återupprepas, för den dialogen har varit viktig under det här året, att vi har kunnat samtala om olika saker och saker som ibland knakat lite och ibland har det varit mer positiva där vad vi har överens om. Men det är viktigt med den dialogen i det politiska klimatet också. Jag tänkte göra så nu att jag kommer till att kommentera lite kring de inlägg som har varit här under början på eftermiddagen här. Och jag tänkte ta dem i den ordning som oppositionen har varit uppe, så man får en bild av det. Man har ju alltid en egen bild av sitt eget förslag och tycker ju ofta det är väldigt bra, men man behöver ju också lyssna och ta till sig av olika delar. Så jag har lite frågeställningar och jag tänkte börja med SD. För i det budgetförslag som vi lägger så har vi försökt balansera en verksamhet som vi både får satsningar i den viktiga äldreomvården kring delarna i kommunen när det gäller tillväxt och så här. Men jag har roat mig att gå in och jämföra våra förslag lite. Och där är det ju så att Sverigedemokraterna vill göra en satsning mer på vård och omsorg här. Den kan man ju klart konstatera i det här. Men då måste man ju också titta på vad det innebär det här för resterande verksamheter. Och när jag går igenom då budgetförslaget så ser man en skillnad när det gäller synen på vår skola i Eslöv. Där det ligger en skillnad på 41 miljoner kronor i våra förslag. Och då tycker jag det är viktigt att invånarna förstår vad det innebär att om man ska dra 41 miljoner på skolan. Och då kan vi väl jämföra som en av de delarna som Sverigedemokraterna skriver. Det är ju en nedläggning av till exempel Ölyckeskolan. Den kostar ungefär 41 miljoner kronor att driva. Lägger man då till, om man går in och läser vidare på kommunledning och den ambitionen man har i den organisationsomläggning man ska göra, så skriver man att man inte får spara på kärnverksamheter utan det ska vara administration. Och Fredrik var ju tydlig med den här delen, vad den skulle ge i kommunkassan utifrån vad Hörby såg. Jag
är väl inte den första som skulle vilja jämföras med Hörby kommun efter de senaste åren i Hörby kommun. Och då säger Fredrik 80 miljoner. Jag har varit lite snäll i min beräkning. Jag hade bara fått med 78 miljoner kring de delarna. För då undantog jag till exempel finansförvaltning och lite så här i de beräkningarna jag gjorde här. För jag tror Fredrik också är mån om att våra anställda ska få pensioner och att vi ska ha råd med räddningstjänst och de delarna. Och det innebär ju att totalt sett på skolan då, om vi räknar ihop bara skolans del, så vill man göra under de kommande åren här plus innevarande år en besparing på runt 80 miljoner om jag förstår ert förslag direkt. Och för att tydliggöra det så är det lika mycket som Ölyckeskolan, Marieskolan och Teokskolan tillsammans. Jag skulle vilja ha en liten fundering hur SD tänker kring utbildningspolitiken i Eslöv och de insatser vi behöver göra för att höja resultaten i skolan. Jag tänkte då gå vidare till Centern och jag är väldigt glad över flera delar av en samsyn och som de flesta partier har kring den här budgeten som läggs i ett väldigt speciellt läge. Och Madeleine, precis som Rika, tar ju upp landsbygdssatsningar och tittar man då i budgeten de senaste åren så arbetar vi med landsbygdsfrågan också. Rickard frågade mig om lekplatser häromdagen för du hade blivit uppmärksammad på att man håller på att renovera lekplatser ute i kommunen och i det området du bodde och fråga lite mer kring dem. Och jag berättade då att vi gör satsningar också på inom skolan där man har gjort en genomlysning kring byarna. Det har ju skett där vi har varit inne i insatser ute i Örtofta med Örtofta-promenaden där vi har varit en del i den, men det är ju faktiskt Örtofta byalag som har gjort det mesta förarbetet och jobbet och det ska de ju ha stor kredit för. De senaste åren har man också rustat upp i Gyaskogen och något möte för ett tag sedan hade vi ju. Jag tror till och med var förra gången igen på kommunstyrelsen köp av Skytteskogen ute i Stehag. Och så här arbetar vi igenom. I förfjol så renoverar vi upp torget i Löberöd och så. Jag tycker landsbygdsfrågorna är viktigt och byarna ute. Och det är ju precis som Madeleine säger att vi har en stor del vi behöver arbeta och där finns ju i översiktsplanen också flera områden som beskrivs som vi behöver arbeta med i byarna. Det finns ju material som vi arbetar med det också kring de tankesmedjor kring översiktsplanen som vi var ute i stort sett varenda by i kommunen och pratade om utvecklingen. Och miljö- och klimatfrågorna är också en fråga som är viktig och driva framöver. Men det är framförallt viktigt att det blir en fråga som alla äger den. Alla nämnderna måste in och arbeta med miljöfrågorna. Det kan inte vara så att det bara är en nämnd som arbetar med dem. Och den frågan tycker jag är viktig. Och Madeleine har ju lagt ett bifallsyrkande här. Och det är ju väldigt glada för sig att du avstår från den andra, men det är väl delar vi måste diskutera här framöver och den förändring som sker i vår omvärld kommer att påverka de diskussionerna också. Och med hemma vänstern, det är väl ingen som är glad över att linje 3 läggs ner. Det är en linje som Eslövs kommun har ett avtal med Region Skåne och betalt för under 10 år.
till vi nådde totalresande. Så din analys kring behoven och helheten i kollektivtrafiken är ju helt rätt. Men du har lite problem med hur du finansierar den. Vi har i det förslag som vi har lagt från majoriteten som du stödjer här, så har vi valt redan att tulla lite på, tulla en del på överskottsmålet, och går vi in och tar fler delar där så blir det ju ganska svårt. Och när det gäller den fond som vi har upparbetat då till resultatresurserna som vi då har avsatt under de senaste åren, så är det ju inte en del som man ska använda till löpande verksamhet, utan den är ju för att gå in och täcka upp när vi har problem vissa stunder, så den håller ju inte. Sen har jag en fråga också till Omi Hammar, för ni har valt precis den här linjen, men när jag tittar på neddragningarna i Skånetrafiken så ser vi runt om neddragningar ute på landsbygden också, som Region Skånes majoritet gör i kommunernas trafik. Trafiken från Hörby över Kungshult har det skett stora försämringar i. Och det här blir ju väldigt svårt om kommunerna ska ta över de kostnaderna som vi faktiskt har skatteväxlat med regionen, där du också sitter. Jag vet att ni tillsammans med Socialdemokraterna har drivit den frågan där. Men ska vi börja ta över kostnader från landstinget, stat, som vi gör till viss del när det gäller hälso- och sjukvårdsavtalet, då kommer vi få en ekonomi som äts ut i kommunerna, och därför måste vi vara tydliga mot Region Skåne att de tar sitt ansvar för trafiken, att de håller sina ingångna löften. Så jag kommer till att yrka avslag på ert tilläggsyrkande. Var du färdig där, Johan? Nej, jag har någon till här. Jag ska bara få rätt i papperna. Det blir mycket att skriva när många pratar. Vi håller, Rickard, du tog upp flera viktiga frågor i ditt anförande. Bland annat så tog du upp cykelvägar. Vi hade ju också gärna sett att vi hade fått en snabbare utbyggnad av cykelvägar på landsbygden. Men detta är ju också ett samarbete som vi gör ihop med Region Skåne, som fastställer cykelplanerna ihop med Trafikverket också. Och vi har ju haft många diskussioner kring höjningarna som Trafikverket gör i sina beräkningar, och det har vi tagit upp på, jag tror alla partier, problematiken till det. Där yrkar du bifall till vårt liggande förslag i, som de andra gjorde. KD, jag tackar för att du förmedlar det du hör ute, att vi har en välskött kommun. Vi har en bra förvaltning som arbetar. Jag delar dock inte din bild av visionsarbetet, för det är inte det jag hör när jag är ute, utan jag hör ju en positiv bild över hur Eslöv utvecklas på många sätt. Däremot har vi många delar kvar som vi behöver arbeta med i Eslövs kommun för att vara ännu tydligare och bättre. Och vi har många olika unika byar som vi kan arbeta med på olika sätt. Och det arbetet måste vi inleda och förverkliga på de delarna. Förlåt, nu växlar jag mellan Rickard och Samuel. Förlåt, Samuel. Men du pratar också om byarna. Och det är en viktig del. Och jag vet ju var du kommer ifrån, och det är goda arbete som sker i Örtofta-regionen. Jag är väldigt imponerad av det samarbetet som vi har kring byaföreningen.
Du har ju också yrkat bifall till den styrande majoriteten, men jag yrkar då bifall givetvis på de delen kring yrkandet kring visionen där. Och jag yrkar också avslag till SDs budgetyrk. Tack så mycket. Tack för det. På Johan Anderssons anförande så har Fredrik Ottesson från Sverigedemokraterna och Umehana Rasovic Kasumovic begärt replik. Och då går ordet först till Fredrik Ottesson. Och kom ihåg nu att som på replikerna får ni 2 minuter. Varsågod Fredrik. Tack ordförande. Jag kan börja med att konstatera att Johan Andersson har läst vår budget på ungefär 50 sidor och har hittat en sak att stå ner på. Det kan jag bara tolka som att vi har en extremt välskriven och bra budget i grunden. Sen har Johan Andersson lite svårt att förstå hur Jung Konsult och Ledarskap AB med flera kan komma fram till att en superförvaltning minskar kostnader med 4%. Jag kan väl säga att jag är inte expert i frågan och jag skulle vara jättetacksam om Johan Andersson skulle acceptera att en sådan analys gör i Eslövs kommun, så att jag också får det faktiska svaret på exakt var varenda krona kommer ifrån och tas ifrån. Så min fråga till Johan Andersson är: behöver jag själv lägga ett sådant förslag till exempel i kommunstyrelsen initiativärende eller via en motion för att en sådan här analys ska göras, eller kommer Johan Andersson själv att initiera en sådan analys för att hitta var de här 80 miljonerna? Sen kan jag också erkänna att när jag har läst och analyserat det så har jag varit i samma funderingar som Johan Andersson om det är rätt eller fel att dra undan vissa delar ur det. Min konstatering är att samtliga analyser jag har sett är på helheten och därför valde jag i år att ta det på helheten. Och då blir det ju drygt 80 miljoner, inte knappt 80 miljoner. För det är som sagt ingen unik magisk lösning som vi föreslår. Och det är ju väldigt tydligt i alla de här analyserna att det slår inte på skolan. Det slår inte på kärnverksamheten. Utan man konstaterar att administrationen minskar med 4% på helheten på kommunen. Jag har där var tiden ute, Fredrik. Tack ordförande. Och då går ordet till Umehana Rasovic Kasumovic. Varsågod Umehana. Tack för ordet. Jag är väl medveten om att Region Skåne, detta är Region Skånes ansvar. Men det är ju våra kommunmedarbetare som blir drabbade. Och om vi kan undvika det ska vi göra det. Vår tanke är att köpa till linje 3 nu med pengar av resultatutjämningsreserven. Och vi tror att den blir lönsam snart med ökad resande och inte minst när det byggs vid specialisthuset. Sen är det ju så att Socialdemokraterna har ju 2 annonser i Eslövsbladet de senaste helgerna berättat hur viktig linje 3 är. Men det räcker inte att bara klaga på Skånetrafiken och borgarna. Vi måste agera och inte bara reagera. Tack för mig. Tack för det. Då går vi tillbaka till talarlistan och då är det Bertil Jönssons tur från Center. Jaha, ursäkta, det såg jag inte. Replik på replik. Ja, då får Johan Andersson svara där i 2 minuter. Ja, och då börjar jag ju med Sverigedemokraternas inlägg. Jag har läst din budget, Fredrik. Men och där är flera delar i den och många delar i den som jag inte delar era värderingsuppfattningar i. Men jag tyckte den här är så markant där ni väljer, om vi bara väljer i år, det som rör då, den skalning av verksamheten som motsvarar en hel skola på barn och familj. Det är den jag tycker är viktigt för våra kommuninvånare till att se hur balanserar man budgeten när man vill göra andra satsningar. Man går in och skär hårt på skolans verksamheter. Den andra delen kring
politiskt utformning och sånt, det är ju en del som man tittar kring de olika valen, kring de delarna, och vi arbetar ju och har ju precis genomfört en organisationsförändring kring samlade delar i kommunen, så det är väl det svaret jag kan ge dig där. Till och med Hanna. Ja, jag tycker att den här linjen är viktig, och därför är det viktigt att regionen tar sitt ansvar. Det är väldigt enkelt att föreslå att vi ska ta över delar från regionen som de vill göra. Jag kan lova dig att det finns ännu fler saker som regionen skulle vilja lägga i och ta mer arbete ur, eller ta mer resurser ur kommunerna när de har den strama budget de har i den politiska ledningen i regionen. Och det är det man måste titta på. Vi ser också delar. Tack för det. Tack för det. Tack så mycket. Ja. Då går ordet vidare till Bertil Jönsson från Centerpartiet. Varsågod Bertil. Tack så mycket. Ordförande och fullmäktige. Jag vill börja med att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till driftsbudget och investeringsbudget samt exploateringsbudget för 2021. När det gäller flerårsplanen så har vi redan alldeles sagt att vi kommer att avstå från att delta i det beslutet, och det har vi också angett i vår budgetskrivelse. Man kan ju inte låta bli, trots att vi nu går in och bifaller kommunstyrelsens förslag, att ändå vara lite, vi kan ju inte vara helt okritiska i sånt där läge. Och alla förstår ju också att det är väldigt svårt att med de förutsättningar som finns idag med pandemin som verkar över hela vårt land, att det är inte så enkelt att sätta ihop en budget för ett oppositionsparti. Och därför känner vi väldigt stor osäkerhet. Sen är det ju faktiskt så att Centerpartiet tillsammans med Liberalerna och Socialdemokraterna, eller regeringen så kan man säga, har ju plockat fram många stödpaket och kommer troligen göra detta också framöver. Jag kan inte tro att vi klarar 2021 utan att staten måste in mer. Därför gör det ju än mer konstigt om vi skulle gå in och pruta i en budget där vi själv har lagt till en del pengar i samarbete med regeringen. Och det som jag då vill tillägga egentligen till ekonomin är ju att vi under 2020 har fått flera kommunpaket. Ibland känner man ju som att man har varit lite väl frikostig i det här, för att vi kan ju utan vidare notera att under 2020 kommer vi, eller för detta år kommer vi säkert få ett rejält överskott. Och det kommer säkert bero lite på den här extra bidragen. Nu vet jag ju att kommunen inte använder dem utan vidare, utan de kommer säkert till användning senare i vår verksamhet. Så att det tror jag kommer tillbaka mer 2021. Sen har jag några små synpunkter kring investeringar. Och det gäller egentligen en investering som jag särskilt vill slå ner på. Det gäller den ombyggnaden av rådhuset, där man har plockat fram eller lägger in 25 miljoner totalt. Och där menar jag, och det är tänkt också tydligen för administrativ verksamhet, och det är väl då klart kommunanställda det handlar om. Jag tycker att man ska verkligen tänka över innan man gör den investeringen. Och vi kommer säkert se andra arbetssätt framöver, och då kanske inte vi ska skapa en massa nya arbetsplatser. Den som lyssnade på Troelsen på den digitala näringslivsfokusen i veckan som gick kan ju få en del tankar om framtiden och hur den kommer att gestalta sig när det gäller arbetsplatser. Så att där vill jag bara höja en finger för att titta mer på den frågan innan man gör denna stora satsning. Jag kan berätta att jag har ett exempel där Statistiska centralbyrån i Stockholm har nu flyttat till andra lokaler i Stockholm. Och när man gjorde det
Man har idag cirka 600-700 anställda och man har inte gjort några förändringar på antalet här. Utan man har helt enkelt plockat ner kontorsytorna med 25% när man nu har flyttat. Och där tror jag att man som sagt måste tänka till. Och kan andra stora organisationer också göra så här så finns det möjligheter även för Eslöv att tänka i de banorna. Sen sa Madeleine lite om de här med villatomterna och bostäderna. Och det gäller ju klart både här i staden eller i själva Eslöv. Och det, tyvärr blir det ju så, Johan, att vi under 2 år kommer att sakna kommunala tomter i Eslöv. Det kan ingen komma ifrån. Det är ett år sedan ungefär vi sålde den sista tomten. Och vi kommer inte klara att få tomter förrän 2022. Det är ju så att när vi nu inte, och det gäller faktiskt inte bara Eslöv, det är flera andra kommuner som är lite noga med villatomter. Men det vi bidrar till då, det är att man får högre villapriser i Eslöv. Alltså tillgängligheten till villor som är till salu, det har alltså minskat rejält. Och då följer då på detta givetvis högre villapriser. Och vem vill egentligen ha villorna? Jo, det är småbarnsföräldrar och så vidare som vill ha det. Men det finns ju en hel del som är beredda att bjuda över när man då inte har tillgång till så många som finns på marknaden. Så därför är det väldigt viktigt, tycker vi, att man själv ska kunna få bygga sin villa och att kommunen kan ha tomter. Det gäller egentligen inte bara här i Eslöv, det gäller egentligen nästan alla våra orter har problem med detta. Jag tänker då närmare på Löberöd. Stehag har ju den fördelen att det finns en privat markägare som säljer tomter och det är väldigt positivt. Och den som åker till Stehag kan verkligen få se en villabebyggelse som breder ut sig. Man blir riktigt glad när man kör till Stehag att se detta. Jag hoppas också att kunna bli glad när man ser detta i Eslöv. Som sagt, bifall till kommunstyrelsens budget när det gäller både investering och exploateringsbudget på 2021. Tack för ordet. Tack så mycket. Då har Johan Andersson, Socialdemokraterna, begärt replik på Bertil Jönssons anförande. Tack. Du måste slå på mikrofonen, Johan. Jag kom på det. Ja. Bertil, jag tänkte börja med villatomterna. Jag minns i slutet på förra mandatperioden, eller mitt i, då satt vi med en partikollega som också är med här, Anette Linander. Vi hade ganska mycket diskussioner om att bygga på åkermark. Där ditt parti är väldigt tydligt att vi i princip inte ska bygga på åkermark. Och det du hänvisar till, det är ju byggnation på åkermark. Så jag undrar, har ni ändrat inställning? Vill ni att vi ska bygga stora områden med villatomter eller arbeta utifrån den översiktsplan som arbetades fram? Och den andra frågan med rådhuset, jag tror inte du har läst hela handlingen, för rådhusets tillbyggnad är ju också för att kunna avveckla lokaler som vi hyr på andra ställen i kommunen. Tack för det. Då har Bertil Jönsson, Centerpartiet, begärt replik. Varsågod, Bertil. Nej, Johan, vi har inget önskemål att man ska bygga ut på åkermarken i en större skala i varje fall. Det finns alltid åkerlappar som är små som ligger kring samhällen som man kan vara positiv till. Men det handlar ju inte om att göra någon stor villamatta här i Eslöv. Men vi har ju faktiskt ett område som redan är detaljplanlagt och vi håller på med Östra Eslöv. Jag tycker man skulle just för Östra Eslöv, som jag menar, det är alldeles utmärkt för villabebyggelse. Och där talar vi om trädgårdsstaden. Och där skulle man, vill jag gärna att man gjorde ett snabbspår. Kanske till och med så att man hann före Långåkra, som egentligen är en ännu bättre markbit att kunna behålla. När det gäller rådhuset fick jag inte riktigt svar vad du menade egentligen där. Mer än att du sa att det skulle byggas om. Eller så uppfattar jag inte ditt svar. Tack för det.
Då går vi tillbaka till talarlistan och då är det Katarina Malmborg från Moderaterna. Varsågod Katarina. Tusen tack ordförande. Jag vill också inleda med att tacka de övriga partierna som för den goda dialogen och samtalsklimatet som vi har haft under det här gångna året. Det är onekligen oerhört viktigt att vi kan samtala på ett väldigt och enkelt sätt där också bemötandet gentemot varandra är bra. Jag tänkte inleda med och ställa några frågor till Sverigedemokraterna angående deras budgetförslag och inleder då med att yrka avslag på Sverigedemokraternas budgetförslag i sin helhet. Läser man ert budgetförslag och jag har läst, Fredrik tror mig, jag har läst om både den första versionen och den andra som kom, den reviderade. Så att jag har läst dem både från bakifrån och framifrån och onekligen så är det ju en avsevärd skillnad i synsättet hur man lägger ut medel där det inte endast på skolans utbildningens område skärs ner rätt så rejält utan även i andra delar. Man kan roa sig och göra en jämförelse. Utbildning totalt, ni gör ju en sammanslagning med barn och familj och gymnasie- och vuxenutbildningsnämnden. Där drar ni nästan 46 miljoner, 45,7 för att vara exakt. Det motsvarar över 4%. När det gäller då kommunstyrelsen så drar ni ner med 2,5%. Ni drar ner med nästan 5 miljoner när det gäller kultur och fritid. 3 miljoner när det gäller MOS. Sen tillför ni då vård och omsorg 25,3. Då tänker jag så här att den stora neddragningen som görs inom skola och utbildning där man drar ner nästan 46 miljoner. Det är ju inte realistiskt eller trovärdigt och kommer innebära stora försämringar i resultat och kvalitet. Och sen när man läser vidare era förslag så ser man ju att väldigt mycket i budgeten är riktat mot nyanlända och integration. Vidare kan man utläsa att ni arbetar mot en effektivisering av SFI-undervisningen. Ska man tolka det att det är att stryka SFI totalt? Och den här stora neddragningen i KOFs budget och MOS, vad är det exakt som man ska stryka där? Det vore klädsamt att höra vad som ska strykas. När det gäller skolan, det är som sagt den som sticker iväg och är en väldigt stor del av er besparing för i budgeten 2021. Så motsvarar det ungefär 80 personal. Johan tog ett par andra skolor. Man kan roa sig och säga att det motsvarar all personal på Sallerupsskolan och Västra skolan. Och sen så när man läser då i ert budgetförslag så står det ju klart och tydligt att det handlar om samtliga verksamheter ska ha en ambition att arbeta effektivare motsvarande 4% av sin totala budget. Och i samma stycke så skriver ni då att besparingar på kärnverksamheten ska inte ske. Det är enligt mig lite motsägelsefullt samtidigt som ni går in och gör de här besparingarna på utbildningsområdet. Så jättegärna lite förtydliganden vad ni avser där. Tack för det. Tack så mycket för det. Och innan vi går vidare till replik så skulle jag vilja uppmana er som har kameror som är riktade lite mera i taket än på er själva. Det är några stycken som visar sina fina tak hemma. Så tänk på det att ni ska se hur er egen bild ser ut och att ni ska rikta kameran lite bättre. Tack så mycket. Då går vi över till replik som är begärd av Fredrik Ottesen från Sverigedemokraterna. Varsågod Fredrik. Ordförande och tack Katarina. Jag har ju enkelt konstaterat var kostnaderna ligger fördelade i Eslövs kommun och gjort den här enkla omprioriteringen av 4%
som då Jung Konsult och Ledarskap AB, Gävle kommun med flera konstaterar blir kontentan av en kommun, en förvaltning, utan att man säger upp någon personal, utan att man skär i kärnverksamheten. Så jag tolkar det som att båda våra kommunalråd och då de två styrande partierna delar min ambition om att vi bör sätta igång en utredning om vad en kommun, en förvaltning innebär för Eslövs kommun. Så att vi kan få de här papporna på bordet. Det finns experter som arbetar med det här. Jag är inte experten, jag är en fritidspolitiker. Jag har hittat ett tillvägagångssätt som flera andra kommuner har använt sig av och varit lyckosamt. Dock ska det ju tilläggas, eftersom att Johan Andersson pratade om Hörby, att de har inte infört det än. Däremot har Gävle kommun gjort det och flera andra socialdemokratstyrda kommuner. Sen när det kommer till effektiviseringen av SFI-undervisningen så är däremot tanken att man ska ju komma ihåg att det inte bara Sverigedemokraterna som styr Hörby kommun utan även Moderaterna. Att det är den modellen de arbetar med som vi tittar på, Katarina. Och dina partikamrater i Hörby tror starkt på den och även partikamrater i andra kommuner här i Skåne. Så det ska bli intressant att se hur du ställer dig när vi väl lägger fram en mer utförlig motion i frågan. Tack ordförande. Så mycket för det. Då går vi tillbaka till talarlistan och då är det återigen Fredrik Ottesen som har begärt ordet. Varsågod. Tack ordförande. Jag vill också likt Johan Andersson och nu även Katarina Malmborg tacka för det fantastiska samarbetet vi haft under året mellan partierna. Här ska speciellt ges en eloge just till Johan Andersson som på ett föredömligt sätt samlat oss gruppledare. Och jag vill också skicka med en passning om att det går även att göra när de kommer till andra frågor. Så den dörren finns alltid, Johan. Och det ser vi också resultatet här i pandemin, vad det blir för utfall av det. Men Johan, hur kan det komma sig att ni har valt att stryka möjligheterna till större överskott minskar? Risken för underskott ökar i er budget. Är det för känsligt att ha med eftersom att det trots allt står i tjänstemannaskrivelsen? Är det känsligt att prata om att er höga investering innebär att överskott minskar och risken för underskott ökar? Jag tycker att det är lite fult. Sen undrar jag också, när planerar majoriteten att långsiktigt uppnå 2%-målet? Eller är det Eslöv bortglömt för all framtid och kommer vi aldrig någonsin igen att uppnå en god ekonomisk hushållning med styret SML? För Katarina Malmborg nämnde nämligen i sitt anförande resultatutjämningsreserven. Men hon missade att berätta vad det egentligen står i er budget om den. Och vi fattade nyligen beslut om förändringar i reglementet för resultatutjämningsreserven här i kommunfullmäktige. Och detta var ju konsensus. Men ni vill alltså redan nu riva upp detta beslut när bläcket knappt torkat, trots att ni styrde när det infördes och nyligen genomförde revidering av det. Vad är egentligen er ambition? Att Vänsterpartiet vill tömma skattkistan för att använda det på busslinje 3 kan jag köpa. Eftersom att de missade att vi hade en skattebudget under förra kommunfullmäktige men varken hade annat yrkande eller något debattinlägg. Jag kan också konstatera att Johan Andersson i sitt anförande lyfte att vi har en god ekonomi. Det är då viktigt att vi kommer ihåg ordet har. Och det har vi. Och han konstaterar också att vi går en spännande framtid till mötes. Spännande. Ja, det kan man lugnt konstatera om den styrande majoriteten får igenom sin vilja. Önskvärd framtid däremot. Det kan man verkligen konstatera att det råder delade meningar om. För att med den styrande majoriteten där vi kastar överskottsmål över axeln, vi skickar in en fruktansvärd belåning, så är ju spänningen i att sitta just i lyxfällan. Det finns säkert de som tycker att det är intressant att få vara med på tv när det konstateras att man har kört ekonomin i botten. Men jag som aspirerar på att ta över styret i den här kommunen kan säga att det är ingen önskvärd framtid som jag önskar ta över.
men kommer göra mitt yttersta för att rätta till det om så blir fallet. Tack ordförande. Så mycket för det, och på Fredriks anförande så har Katarina Malmborg från Moderaterna begärt replik. Varsågod Katarina. Tack så hemskt mycket ordförande. Jag valde att inte ta denna delen i mitt inledande anförande eller min replik gällande Sverigedemokraternas budget. Och du inledde Fredrik med att prata om Ernst Wigforss. Egentligen skulle kanske Johan ha pratat i den här delen. Men du ställde en fråga eller påstående att vi sätter oss i skuld. Och att vi reflekterar mer eller mindre, som jag uppfattade, vad är bra att ha eller vad kan vara kul att ha. Och då ställer jag en fråga till dig. Vad är det som vi i vår investeringsbudget inte har analyserat? Du sa att det skulle ske en ordentlig analys av våra investeringar. Vad är det som vi inte har analyserat i vår budget ordentligt? Tack. Tack för det. Då går vi vidare på talarlistan och då är det Göran Granberg, partilös, som har begärt ordet. Varsågod Göran. Tack. Ordförande och ledamöter. Jag vill först och främst yrka på bifall till SM och L:s budget och avslag av Sverigedemokraternas. Och jag kan motivera det lite grann. Att när jag mötte Fredrik Ottosson första gången 2013 och vi la budget för 2014, så påminner jag honom om att det är mycket luft och hål i den här budgeten. Fredrik Ottosson, han svarar: ja men Göran, det vet vi, men det viktigaste är att få tidningspress så att folket i kommunen ser att vi gör något och att vi då också får deras röster. Vi har en helt annan agenda den dagen då vi får makten. Det ser vi hur det gick i både Bromölla och Hörby när SD fick makten. Det gick dit det är varmare. Och SD kommer aldrig att få makten i Eslöv. En kommun, en förvaltning, säger Fredrik. Jag tror det var tre gånger han var inne på det. Och det är ju så här att både Johan och Katarina svarar fackmässigt hur mycket man ska dra ner på skolor, lärare, personal. Men det är inte där det ligger. Utan det har en helt annan bakgrund i SDs dolda agenda. Och det kan man se ifrån Tysklands 20-30-tal. Då ville man nationalsocialistiska arbetarpartiet koncentrera makten så mycket man kunde så ledaren fick ta tag i detta. Och det bekräftar ju Fredrik att han tänker ta över styret och förbereder redan nu det här. Det har ingenting med ekonomi att göra. Som avslutning vill jag, ja, så vill jag också säga, det är ju förmätet då SD och börja prata om Ernst Wigforss. Han kom från Lund och jag har faktiskt mött honom. Det är var en mycket bra finansminister. Då vill jag avsluta med, och när det gäller den här budgeten som är gjord i panik. Va? Och Fredrik kan visa böcker som man kan läsa. Det är väl två böcker han visar, va? Men med tanke på valet 2018 så vill jag rekommendera Fredrik och hans förhandlingschef Ted Bundesson. Läs boken 13 myror är mer än 12 elefanter. Det kan bättra på när ni ska lägga budget. SD hade 13 stycken röster och ni hade 12. Du missade andra viceordförande i kommunstyrelsen och alla övriga. För Fredrik, du hade inte läst boken 13 myror är mer än 12 elefanter. Och mitt yrkande, det har jag sagt, det är avslag till SD, bifall till SM och LS. Så, tack. Tack för det. Då går vi vidare på talarlistan och då har Ted Bondesson från Sverigedemokraterna begärt ordet. Varsågod Ted. Ja, tack för det, fru ordförande.
Och jag vill faktiskt börja det här inlägget med att säga att Johan och Katarina, ni har faktiskt en poäng när det kommer till vår budget. Det är ganska mycket pengar man kan spara på en effektiv administration. Och en så stor nämnd som, eller förvaltning som barn och utbildning är, så blir det ganska mycket pengar. Och jag vill säga det att inom förvaltningarna så brukar man kunna vara solidariska med varandra. Man brukar kunna hjälpa varandra att uppnå sina mål. Så om till exempel det går dåligt för badet ett år, så kan medborgarhuset kan ha in lite pengar för att de ligger inom samma förvaltning. Men den solidariteten är tyvärr väldigt svår att översätta mellan nämnder som det är idag. Och sen så när det kommer till Johan, du jämförde med en skola, så vill jag också säga att vi satsar på landsbygdsskolor, vilket man kan se bland annat bland våra mål och våra förslag där vi pratar om just att vara landsbygdsskolorna. Och den slutsats jag kan dra av din jämförelse där är att hade man haft en kommun, en förvaltning 2013, så kanske bildningsskola fortfarande hade funnits kvar och inte behövt läggas ner. Tack. Tack så mycket. Och här har Johan Andersson från Socialdemokraterna begärt replik på Teds anförande. Varsågod Johan. Tack så mycket ordförande. Ed, ja, visst kan man göra besparingar. Alla besparingar har olika konsekvenser när man gör det. Göran Granberg lyfter in de demokratiska aspekterna. Det är ju en del när man tittar på organisationen. Hur samlar man makt? Hur når personer ut att kunna diskutera med allmänheten när vi får färre och färre politiker? Samtidigt har vi ett stort arbete att göra i de politiska partierna för att få fler aktiva att ta del av samhällsinformation och vara delaktiga i de beslut på olika sätt som tas i kommunen. Ett område som även Sverigedemokraterna har varit ute och ibland och sagt, hur får vi medborgarna mer aktiva i besluten? När du kommer till det här med landsbygdsskolor. Ja, ni har Östra Ström med i er beskrivning i landsbygdsskolan. Men det säger ju ingenting när ni ska göra neddragningarna inom skolan. Ska du dra ner 40 miljoner på skolan om vi då inte tar den administrativa delen? Det innebär den 40-50 personer som du ska säga upp. Och jag tror du, precis som jag, har varit inne i korridoren till barn och familj och tittat på de resurser man har kring skolan som inte arbetar då direkt med skolans uppdrag. Och då är det inte många utredningsresurser och administration du kan dra bort om du ska kunna följa den lagstiftning som finns på skolan. Så jag undrar, var ska ni ta pengarna? Det är kanske så att ni blir tvingade att lägga ner Östra Strö skolan med den budget ni lägger. Tack för det. Då går ordet till Fredrik Ottesen från Sverigedemokraterna. Varsågod Fredrik. Tack ordförande. Jag tänker gå tillbaka till grunden, början. Vad är en budget och varför lägger man en budget? En budget är i korta drag en gissning om hur utfallet kommer att bli. Och när det kommer till de här 4% så har jag faktiskt svårt att hitta fler sätt att säga det på. Det här är inte Sverigedemokraterna som har hittat på att det är några 4% som en övergång från nuvarande organisation till en kommun, en förvaltning innebär. Det här är experter som har kommit fram till detta. Det här är dessutom genomfört i flera kommuner där man också har sett utfallet. Det är ju just det jag säger Johan. Vi måste förstå vad är en politikers roll och vad är en tjänstemans roll. Jag har fullgjort min del som politiker. Jag har hittat vägen.
Jag har hittat målet. Och jag har lagt fram ett förslag i en budget på hur jag vill ha det. När vår budget antas så är det upp till tjänstemännen att presentera hur. Vad och hur. För det är också som så, ordförande, att det står en annan viktig punkt i vår budget. Som jag förvisso inte har upplevt vara lika tydlig under nuvarande kommunstyrelseordförande som det var för hans företrädare. Och det gäller det här med påverkan från politiken. Det är viktigt att politikern förstår vad politikerns roll är och att politikern förstår vad tjänstemannens roll är. Och jag börjar allt mer bli övertygad om att Johan Andersson och Katarina Malmborg delar min vision om att vi kanske bör sätta igång arbetet med analysen av vad innebär en kommun, en förvaltning, inte minst ur ett ekonomiskt perspektiv. För där får vi svaren, Johan och Katarina. Där får vi konkret veta exakt var varje krona kommer ifrån, exakt var varje krona slår. Och där är ytterligare en viktig aspekt i vår budget som skiljer sig från majoritetens. Och det är det här med vad vi gör under året. Där finns möjlighet att göra justeringar i budget om man så önskar. Centerpartiet med en väldans massa presidieposter konstaterar att det är tufft på oppositionen att lägga en budget. Och det är det. Jag tror nog jag har lagt minst 80 timmar på den här budgeten. Kvällar och helger som fritidspolitiker. Jag har kämpat och slitit. Jag har letat. Arbetet med nästa års budget har redan påbörjats. Så 80 timmar skulle nog vara i grov underkant. Och presenterar ett motförslag som jag är fullt fast övertygad går att styra på. Ett motförslag som är synat i sömmarna. Och ändå så konstaterar man bara att det experterna säger kan inte stämma. Det måste vara för bra för att vara sant. Men jag litar faktiskt på experterna och jag litar på de utfallen som andra kommuner har haft. Åtminstone tills motsatsen är bevisad. Så än en gång, Johan Andersson, behöver jag lägga ett förslag, antingen initiativärende eller motion, eller kommer du själv att sätta igång en sådan här genomlysning av vad skulle det faktiskt innebära att gå från nuvarande system till en kommun, en förvaltning? Tack, ordförande. Tack så mycket. Då vill jag påminna Göran Granberg om att stänga av mikrofonen innan det blir din tur. Och vi har två repliker som är begärda på Fredriks anförande. Och den första går till Johan Andersson, Socialdemokraterna. Varsågod, Johan. Det är härligt när man hör Fredrik Ottosson prata om budget som en gissning för framtiden. Är det så vi ska ha det i framtiden? Att vi ska gissa en budget för framtiden? För mig är ett budget ett styrdokument för verksamheterna. Den ledning som den politiska ambitionen ska beskriva för det kommande året. Och den är tydlig och det handlar om vad vi ska göra. Jag har helt rätt i den delen kring hur. Där tjänstemännen jobbar med hur-frågor. Och vi har ju båda varit på kurser av Axel Danielsson och sett den gränsdragningen i kommunen vid ett flertal tillfällen i mandatperiodernas början. Så jag tycker det är viktigt att vi har ett styrdokument som är en budget för utvecklingen i Eslöv framåt och därmed bifall till vårt eller kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för det. Då går nästa replik till Göran Granberg, partilös. Varsågod, Göran. Tack, ordförande och ledamöter. Ja, nu är Fredrik Ottosson inne igen på maktspelet. Börjar då tala om den förbättrade ekonomin. Men utredning efter utredning visar av experter att toppstyrning i de här frågorna, såväl i privata företag som i kommuner,
är inte till gagn för demokratin och medborgarna. Och det hoppas jag aldrig införs i Eslöv. Det är möjligt att det kan fungera i Bromölla och i Hörby. När det gäller då de här nämnderna så satt jag ju själv i 4 år i barn- och familjenämnden och vuxen- och gymnasienämnden. Med de resurser de hade gjorde de oerhört kvalificerade utredningar som de visade på nämndsmötet. Vi hade också tur och hade 2 bra ordförande i Katarina och David. Och det gick alldeles utmärkt. Men någon mindre resurser går inte. Tack. Tack så mycket. Då har Fredrik Ottesson begärt replik. Varsågod Fredrik. Tack ordförande. Det är inte alltid lätt mitt under en brinnande debatt och ta fram den exakt korrekta. De exakt korrekta orden man sökte. De orden jag de facto sökte var kvalificerade antagningar, gissningar. Och budget är konsten i kvalificerade gissningar. Det är inget jag själv än en gång har hittat på, utan det är ett kallt konstaterande när man dess faktum valde att bara arbeta med budget. Man har inte svaret än, utan utifrån nuvarande situation gör man efter bästa förmåga bedömningen av hur framtiden ska bli med kvalificerade gissningar. Om Johan kan titta in i spåkulan och spå det exakta resultatet, så undrar jag hur det kan komma sig att Eslöv år efter år överträffar budgeten. Annars hade vi ju träffat den budgeten som Johan föreslår. Men vi har aldrig någonsin träffat, eller under alla mina år åtminstone, träffat budgeten, utan vi har hela tiden överträffat den. Vilket är positivt. Men det är bara kvalificerade antaganden om framtida händelser. Budget, konsten i kvalificerade gissningar. Tack ordförande. Tack så mycket. Och här har Johan Andersson, Socialdemokraterna, begärt replik. Varsågod Johan. Den här debatten blir ju intressantare och intressantare. Visst är det många antaganden i en budget hur framtiden ska se ut. Men att kalla det gissningar, då tror jag att en hel yrkeskår som jobbar med ekonomi skulle nästan gråta över det uttalandet. Här har vi kompetent personal i kommunen som sitter och gör beräkningar och analyser utifrån olika framtidsscenarier för att komma så nära som möjligt en budget som man också arbetar med kring försiktighetsprinciperna i budgeten. Att inte ta ut svängarna för mycket, utan man arbetar efter en försiktighetsprincip för att ha koll, så nära koll på ekonomi som möjligt. Så hade du sagt kvalificerade antagande, men när man pratar om gissningar så är det en helt annan sak. Tack för det. Då var här tomt på talarlistan. Och då är det så att jag har fått in ett antal förslag. Först och främst så är det en budget från majoriteten och en budget från Sverigedemokraterna. Och sen har jag fått in yrkande från Centerpartiet, Vänsterpartiet och Kristdemokraterna. Och då är det så att yrkandena gäller då det första av de 3 förslagen. Så därför så undrar jag om ni är redo att gå till beslut först och främst. Det låter bra. Då kan ni slå av era mikrofoner igen. Johan hade en fråga. Ja. Det hade ju varit bra om du sammanställt så att vi vet att bifallsyrkande och att det finns avslag på en del av yrkandena också. Att det har kommit in också. Det var... Men jag har också en ordningsfråga, ordförande. Ja, vi kommer till det.
Då är det så att till majoritetens förslag har det yrkats bifall från Johan Andersson, Katarina Malmborg, Sven-Olof Wallin, Rickard Sallemo, Göran Granberg. Och Sverigedemokraternas budget har Fredrik Ottesen yrkat på. Gjorde Ted det också? Nej, vi har inte skrivit upp att Ted har yrkat där, men Fredrik har i alla fall yrkat på det. Och Centerpartiet, de har yrkat bifall till driftsbudget och investeringsbudget och exploateringsbudget. Men de deltar inte i beslut, har de också sagt. De deltar inte i beslut vad det gäller flerårsplanen, nej. Nu ska vi se här. Vänsterpartiet har yrkat ett tilläggsyrkande förutom majoritetens förslag då, att kommunen ska köpa till busslinje 3 och kvällsturer på de andra bussarna till 21.30 på stadsbussarna då. Och Kristdemokraterna har ett tilläggsyrkande om visioner som ska ligga till grund för hur Eslövs kommun ska byggas framöver. Är det någonting? Ja, och bifall då till... Ja. Till driftsbudget och investerings- och exploateringsbudget. Ja. Är det någon som vill tillägga något här? Ja, Vänsterpartiet. Ja, Uma Hanna, varsågod. Tack. Vi har yrkat på majoritetens budget med våra tilläggsyrkande. Så vi, annars avstår vi från att rösta om budgeten. Så att det är bara med våra tilläggsyrkande vi röstar på budgeten. Okej, Vänsterpartiet deltar inte heller i beslut. Då ska vi se. Jag har yrkat på avslag på Kristdemokraternas del om visioner. Ja, och Johan Andersson har alltså yrkat avslag då på Sverigedemokraternas budget och på de olika yrkandena. Ja, Fredrik Ottesson hade en fråga också. Ja, ordförande. Vi gjorde ju en märklig och bristfällig uppdatering av röstlängden här mitt under debatten. Och då gör jag ett antagande, eller ursäkta, synonym till gissning av att vi nu kommer att göra en komplett uppdatering av röstlängden. Det var så att Miljöpartiet hade inte någon representant på plats. Och det kom en representant mitt under den här diskussionen eller debatten. Och därför gick Miljöpartiets representant in. Sen har vi några andra som har tillkommit, och eftersom att de då är ersatta av andra, så kommer den frågan att tas upp efter det här beslutet, så att de kommer att få tjänstgöra till nästa punkt. Så du bryter mot praxis av att sätta in i punkten om budget? Vill du repetera, Fredrik? Ja, jo. Ursäkta, ordförande. Jag uppfattar inte vad du sa, Fredrik. Det har varit praxis i Eslövs kommunfullmäktige att man gör en revidering av röstlängden vid just budgetpunkten, eftersom att den debatten är så lång. Men den har då ordförande för avsikt att bryta denna praxis så att den inte längre råder i Eslövs kommunfullmäktige, är frågan.
Ja, vi kan mycket väl följa praxis om alla är med på att vi justerar röstlängden innan vi går in på avlös på besluten. Kan vi godkänna att justera röstlängden nu? Ja. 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 Är det någon som är däremot? Nej, det verkar inte så. Då gör vi så att vi justerar röstlängden så ska vi se vilka som har kommit. Ja, Bosse, du kan... Då kör vi ett nytt upprop då. Nej, du ska bara justera de som har tillkommit och de som har... Men vi vet inte om det är någon som har trillat ifrån. Nej, men... Redan. Mikael, Lillie och Mats Andersson. Det är de, ja. Då ska vi se. Vi har från Moderaterna Mikael Wettje som har kommit på plats. Vilket betyder att Rickard Malmborg inte tjänstgör längre för honom. Så ska vi se. Men däremot så... Så hade vi ju Marcus Kvist som var borta. Så Rickard, du går ju då in istället för Marcus Kvist nu istället för Mikael Wettje där. Så du fortsätter tjänstgöra. Och Claes-Göran Wodlin är det då som inte blir tjänstgöra. Eller? Nej. Inte? Alltså de som sitter redan. Det är ju redan ersättare. Men vilken ersättare är det som ska... Är det... Vilka Malmborg som ska bort nu när Mikael Wettje kom in? Okej. Rättelse där. Mikael Wettje går in, Rickard Malmborg går bort. Och Jimmy Ramqvist från Sverigedemokraterna går in och tjänstgör och Kent Björk går bort som ersättare. Och Mats Andersen går in och tjänstgör och Yngve Mark ersätter inte där längre. Ja, då har vi justerat röstlängden. Och vi är 51 stycken som tjänstgör. Och när det gäller förslagen så är det så att de två sista beslutsatserna i förslaget till beslut, det vill säga att kommunfullmäktige föreslås att så som för egen skuld ingår borgen för Eslövs Bostads AB, Eslövs Industrifastigheter AB och Mellanskånes Renhållnings AB. Sammanlagda låneförpliktelser upp till ett totalt lånebelopp om 1,7 miljarder kronor. Samt förslaget kommunfullmäktige föreslås fastställa nyupplåningsramen för kommunen, inklusive upplåning till Via Syd till 600 miljoner kronor för 2021. Är samtliga överens om att anta dessa två punkter? Ja. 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 Jag finner att kommunstyrelsen har kommunfullmäktige ska jag säga. Jag finner att kommunfullmäktige har antagit de andra två förslagen till beslut. Och då har vi ju kvar det första förslaget att kommunfullmäktige föreslås besluta att godkänna förslag till budget 2021. Flerårsplan för 2022-2024, inklusive investerings- och exploateringsbudget. Och här finns det då två förslag. Det är majoritetens förslag till budget och Sverigedemokraternas förslag till budget. Och ni som tänker svara kan sätta på era mikrofoner. För då ställer jag frågan.
Ska fullmäktige anta majoritetens förslag till beslut? Jo. Vill fullmäktige anta Sverigedemokraternas förslag? Ja. Nej. Jag finner att fullmäktige har antagit majoritetens förslag. Reservation. En reservation från Sverigedemokraterna. Och då har vi bifallsyrkande från Centern och KD till driftsbudget och investerings- och exploateringsbudget. Och sen har vi då ett tilläggsyrkande om visioner från KD som ska ligga till grund för hur Eslövs kommun ska byggas framöver och att Centerpartiet inte deltar vad gäller flerårsplan. Kan vi då yrka bifall till majoritetens förslag till detta? Nej, det går inte. Men vi ska ju bara besluta om vi ska anta eller avslå. Kan man ju fråga på allihopa. Ja, man gör ju bara det här en gång om året så det blir lite krångligt ibland. I alla fall när man sitter här, inte för er som är garvade på detta. Ja, då är det så att vi har då ett tilläggsyrkande från Kristdemokraterna om visioner som ska ligga till grund för hur Eslövs kommun ska byggas framöver. Vill fullmäktige avslå beslutet? Eller yrkandet? Ja. Vill fullmäktige bifalla yrkandet? Jag finner att fullmäktige har avslagit Kristdemokraternas yrkande. Och vad det gäller Centerpartiet så deltar de inte i beslut avseende flerårsplanen. Och det har vi redan antecknat. Och då har vi ett tilläggsyrkande från Vänsterpartiet om att kommunen ska köpa till busslinje 3 och kvällsturer på stadsbussarna. Vill fullmäktige avslå Vänsterpartiets yrkande? Ja. Vill fullmäktige bifalla Vänsterpartiets yrkande? Ja. Jag finner att fullmäktige har avslagit Vänsterpartiets yrkande. Och då var vi klara med den punkten. Av att bifalla majoritetens budget. Vill du ta det en gång till, Uma Hana? Då avstår vi för att bifalla majoritetens budget. Vi avstår i omröstning. Du avstår från att delta i beslutet. Ja, i majoritetens budget. Så det första beslutet. Ja. Det är noterat. Ja. Ja. Ja, du vill alltså reservera dig för du har ju redan deltagit i beslutet, men en reservation från Vänsterpartiet. Ja. Då så. Nu är det så att det är dags för 5 minuters paus innan vi går in på punkt 3. Är det en matpaus nu? Ja, 30 minuter. Då så, då får ni 30 minuters paus nu då och ta er en smörgås eller liknande. Så jag sätter min mat- och sovklocka på ringning till 30 minuter. 19.04 återses vi.
Ja, då är klockan 19.10 och vi fortsätter vårt sammanträde. Och ni som ännu inte har slagit på era kameror, var snälla och gör det. Då har vi kommit till punkten 3. Och det gäller upphävande av beslut, paragraf 111 för 2020. Och som jag tidigare har meddelat så blev det fel vid den slutna omröstningen för att röstsedlarna stämde inte med antalet ledamöter. Och därför så föreslår jag att det här beslutet hävs och att vi tar om besluten i laga ordning. Kan fullmäktige upphäva beslutet? Och se nu, nu har vi ett namn på talarlistan. Här är Fredrik Ottesen. Varsågod. Tack, ordförande. Du har motiverat delen med antalet röstsedlar. Däremot har du inte motiverat de andra delarna i beslutet. Varför vi upphäver beslutet i sin helhet. Och beslutet består väl i grund och botten av minst tre olika delar. Och anser ordförande att samtliga delar gick felaktigt till, eller är det bara för enkelhetens skull? Bara så man får en förståelse för varför beslutet i sin helhet var så, och inte bara delen kring röstsedlarna. Tack. Det är för enkelhetens skull så upphäver vi hela beslutet och så tar vi om alla delar. Och det är för att paragraferna ska vara lättare att följa. Och då undrar jag, då kan ni sätta på era mikrofoner. Kan fullmäktige upphäva beslutet 111 från 2020? Ja. Jag finner att fullmäktige beslutar att upphäva beslut 111. Så, då kan ni stänga av. Det har ni redan gjort, säger jag. Det var flitigt. Och då tar vi alltså om besluten på nytt. Vi har en avsägelse från Per Rosenqvist, Centerpartiet, från samtliga politiska uppdrag från och med den 31 december 2020 samt fyllnadsval till posten som andre vice ordförande i kultur- och fritidsnämnden. Och då ställer jag frågan igen. Kan Per Rosenqvist, Centerpartiet, entledigas från uppdraget från och med den 31 december? Ja. Nej. Ja, jag uppfattade att fullmäktige kan entlediga Per Rosenqvist från sitt uppdrag. Och eftersom att ledamöterna i kultur- och fritidsnämnden är valda med proportionellt valsätt ska val av ny ledamot inte genomföras, utan Charlotte Jönsson från Kristdemokraterna går in som ny ledamot från och med den 31 december. Och till posten som andre vice ordförande ska val genomföras bland de som är ledamöter i nämnden. Och valberedningen har sammanträtt och det kom bara in ett förslag till ledamot som ordförande i kultur- och fritidsnämnden, och det var Mauricio Sanchez från Vänsterpartiet. Och då undrar jag, är det någon som vill ha ordet? Ja, då har vi Umehana Rasovic Kasumovic som har begärt ordet. Varsågod. Bifall för Mauricio Sanchez. Bifall till Mauricio. Ja, tack för det. Då har Fredrik Ottesen också begärt ordet. Varsågod, Fredrik. Tack, ordförande. Valberedningen har idag haft ett historiskt sammanträde. Det första valberedningen har digitalt. Detta sammanträde valde man att klara av på mindre än 2 minuter. Så att det fanns alltså inga möjligheter att ha några tekniska problem och ändå kunna vara med på det här mötet. Det tycker jag är anmärkningsvärt.
Likaså kan jag konstatera att det till förra fullmäktigemötets valberedning gick ypperligt att föranmäla kandidater. Och de tog då valberedningen i beaktande. Det bör ju inte efter föregående fullmäktigemöte och efter det beslutet som vi nyligen upphävde vara obekant för valberedningen att det finns två stycken kandidater på den här posten. Att däremot valberedningen avslutar ett rekordsnabbt, skulle jag ändå vilja påstå, som själv har suttit i valberedningen, möte i detta fallet där då vår ledamot ansluter efter 3 minuter och inte har möjlighet att föra sin talan, tycker jag också är anmärkningsvärt. Men med det sagt så skulle jag vilja nominera Ted Bundesson till den här posten. Tack. Tack för det. Då noterar vi att Ted Bundesson också nomineras. Och Ted är då från Sverigedemokraterna. Ja, och då har Johan Andersson begärt ordet. Varsågod Johan. Ja, tack så mycket. Eftersom vi sitter så här på distans så vill jag meddela då att komma att avstå i beslutet kring valet. Alltså. Om det inte går till sluten votering för då är det ju helt stängt så då kan man ju inte visa något, men jag vill markera det. Ja, jag noterar att Socialdemokraterna kommer att avstå från beslutet. Och då har Katarina Malmborg begärt ordet. Varsågod. Tack så mycket ordförande. Och jag kan bara säga samma sak. Moderaterna kommer att avstå i det här valet. Såvida det inte blir sluten omröstning. Tack. Tack för det. Och då lämnar jag ordet till Sven-Olof Wallin. Jag kan instämma i det som är sagt tidigare. Vi avstår också från att delta i valet. Ja, tack för det. Och då har Madeleine Atlas begärt ordet. Då skulle vi i Centerpartiet vilja säga att vi yrkar bifall till Vänsterpartiets kandidat, Maurizio. Tack så mycket för det. Då noterar vi att Centerpartiet yrkar bifall till Maurizio Sanchez. Ordförande. Och då har Rickard Sallemo också begärt ordet. Varsågod Rickard. Tack. Då ska vi från Miljöpartiet också meddela att vi yrkar bifall till Vänsterpartiets förslag. Tack för det. Och sen har vi Samuel Estenlund från Kristdemokraterna. Varsågod Samuel. Ja, vi yrkar också bifall till Maurizio. Vi har ju en överenskommelse om valteknisk samverkan för sådana här situationer som vi får fast i. Ja, tack så mycket. Ordförande. Ja. Det är Göran Granberg, jag har begärt ordet. Göran Granberg, ja, tack för det. Tack. Ja, jag förordnar också Vänsterpartiets kandidat till den här posten. Bifall till Maurizio Sanchez. Ja, bifall ja. Till. Ja, tack så mycket för det. Ja, nu är det så här att eftersom att detta är ett personval så ska det ju... och då har vi ju 2 kandidater till detta. Och då har vi dels Maurizio Sanchez och dels Ted Bundesson. Och då ställer jag frågan, vill fullmäktige bifalla Maurizio Sanchez? Ja. Ja. Och så ställer jag frågan, vill fullmäktige bifalla Ted Bundesson? Ja. Jag finner att fullmäktige har bifallit Maurizio Sanchez. Votering är begärd av Fredrik Ottesen och ska genomföras. Och nu är det så att ni... Ordningsfråga. Ja.
Så vitt jag förstår känns ju jag för Marcus Kvist. Jag vet inte om det framgår. Vill du repetera, Rickard? Så vitt jag förstår tjänstgör jag för Marcus Kvist. Det gick ni förbi tidigare när ni gjorde en justering av röstlängden. Men Marcus Kvist är frånvarande och då är det jag som tjänstgör för honom om jag är närvarande. Då har ordningen varit på sista kommunfullmäktige sammanträdena. Det framgår inte eftersom jag inte deltar i Presidium Pro. Ja. Ja, det är så här att du tjänstgjorde tidigare för Mikael Wettje. Och nu när Mikael är tillbaka så tjänstgör du inte längre. Och den som har börjat tjänstgöra på någon annan stol fortsätter att tjänstgöra på den stolen. Claes-Göran Wodlin. Okej, jag har förstått det. Tack. Claes-Göran Wodlin är det som tjänstgör för Marcus. Så det är alltså Claes-Göran Wodlin som tjänstgör. Och ni som tjänstgör kommer att få ett mejl från Patrik. Och det kommer ni att hitta i er mailbox. Och tänk på att om ni har flera mailboxar så ska ni gå in och titta i den box som ni brukar få kommunala mail på. Nu ska vi bara se, är mejlet skickat? Då kan ni öppna era mejl så får vi se. Ja, jag har inte fått något mejl. Jaså. Ja, ja. Ja, det har inte gått iväg ännu. Nu så har det poppat in ett mejl i min mejlkorg i alla fall. Så att allihopa ska hitta ett mejl i inkorgen. Och är det någon som inte har gjort det så hör ni av er till Patrik. Ni kan hojta till. Och när man öppnar mejlen så ser man att det var väldigt enkelt. Det finns tre knappar att välja på, en för Maurizio, en för Ted och en för att rösta blankt. Ja, nu har jag inte fått något mail. Vilken är den skickade till? Ja, Margareta Holmqvist har inte heller fått något mail. Ska man rösta nu? Min hamnade i junk mail. Kolla direkt där så finns det. Jag har inte kommit innan. Uppdatera ert mejlprogram. Janet, du har fått ett mejl på din Lunda-adress. Ja, där finns ingen. Uppdatera. Starta om mejlprogrammet eller uppdatera mejlen. Ja, här är jag. Är det någon annan som saknar mejl? Ja. Marianne Svensson har inte heller fått något mejl. Ja. Mats Andersen och jag och Marianne Svensson. Janet har fått. Tack. Margareta har fått också. Ja. Nej, jag har inte fått någonting. Jag håller på att kolla i min... Mats, du har mikrofonen på. Men jag hittar ingenting. Ja. Mats Andersen. Vi kommer att få... Mats Andersen, du har fått mail till din hotmailadress. Okej, då tittar vi där. Inbox.
och Marianne Svensson. Fyllnadsfasen om rösten. Om det är den, nej, är det inte? Jo, det är det. Det är det. Jo. Nope, have not. Jag har inte fått. Mats Andersson. Sorry. Nej, jag har inte fått någonting på min hotmail. Och du har inte hamnat i junkmail heller. Jag har någon fyllnadsvalstiftning omröstning. Det är nog den Mats som du gör. Det är den Mats. Gå in på den. Okay, har du en liten länk så går du in på den. Yes, och om ni inte hittar era e-postkort. Ja, det funkar. Det funkar. Allt löst. Tack så mycket. Har alla hittat mejlen med länken? Ja, då. Då så, då öppnar vi omröstningen nu. Så nu kan ni trycka. Om man redan har röstat då? Precis. Då är man kört. Ja, då får man börja om. Ja, det, om man redan har röstat så är det okej. Okay. Och när ni har tryckt på namnet så måste ni trycka på den där lilla rosa fyrkanten med skicka också. Och då får ni upp att det står vi tackar dig för din medverkan. Ni kan bara rösta en gång så det gör inget om ni gjorde det innan Lena sa. Det går bara att rösta en gång. Ja, precis. Okej, okay, jag fick meddelande nu att du redan har deltagit, så att, men då är det rätt. Du är inte ensam. Oj, förlåt, det var inte meningen att det var inte meningen att vara skämtsam där, Ted. Det gick att rösta så fort du fick mejlet, sorry. Jag tror det var. Ja, om ni då stänger av era mikrofoner igen. Nu har vi fått 51 röster. Och då ska jag be att mina två medhjälpare här, de vice ordförandena, ska gå och titta på röstverktyget och se vad det är för resultat. Ja, då kan jag meddela resultatet att det var 13 röster på Mauricio Sanchez, 12 röster på Ted Bondesson och 26 blanka röster. Och därmed har fullmäktige valt Mauricio Sanchez. Tack för det. Reservation från SD. Ordförande. Ja. Jag har begärt ordet. Ja, varsågod Göran. Göran Granberg. Ordningsfråga här ordförande. Vi har en talarlista som ska följas och Fredrik Uttesens namn stod med på den precis. Ja, men om man nu har begärt ordet så här så tar vi det också. Varsågod Göran. Ja, det är ju skönt att SD följer ordningslistan. Jag vill gratulera de fyra i samverkan och Vänsterpartiet till den viktiga posten som andra vice ordförande i kultur- och fritidsnämnden. Jag vill också gratulera medborgarna i Eslövs kommun som har fått duktiga människor som tänker mer på kommunen än på sig själv. Och Ted Bondesson, jag kan ju inte lägga min röst på dig när du inte vet att 13 myror är mer än 12 elefanter. Det är omöjligt. Tack. Tack för det. Och då
Då går vi över till punkt 5 som gäller ett fyllnadsval till uppdrag som ersättare i kultur- och fritidsnämnden efter Charlotte Jönsson, Kristdemokraterna. Och jag har fått in ett förslag till ny ersättare som är Christer Karlberg från Centerpartiet. Kan fullmäktige välja Christer Karlberg till ny ersättare i kultur- och fritidsnämnden för tiden 31 december 2020 till 31 december 2022? Ja. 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 Och därmed har fullmäktige valt in Christer Karlberg. Punkt nummer 6. Här har vi en avsägelse från Hanna Mia Hellberg, Centerpartiet, från uppdrag som ledamot i vård- och omsorgsnämnden samt val därav. Och först och främst kan vi entlediga Hanna Mia Hellberg från uppdraget. Ja. Ja. Jo. Då gör vi det. Och eftersom att ledamöterna i vård- och omsorgsnämnden är valda med proportionellt valsätt ska val av en ny ledamot inte genomföras utan Mirsen Ylger från Kristdemokraterna går in som en ny ledamot. Och fyllnadsval till uppdraget som ersättare efter Mirsen Ylger ska genomföras. Och då har jag fått förslag på Marianne Rolf. Men jag har inte fått för vilket parti det är. Är det Centerpartiet? Ja, ett nytt förslag är då Marianne Rolf, Centerpartiet, som är föreslagen som ersättare. Kan vi då välja in Marianne Rolf som ny ersättare i kultur- och fritidsnämnden för tiden 15 december 2020 till 31 december 2022? Jaha, till vård- och omsorgsnämnden, då tar vi om det. Kan fullmäktige välja in Marianne Rolf, Centerpartiet, som ny ersättare i vård- och omsorgsnämnden för tiden 15 december till 2020? Från 15 december 2020 till 31 december 2022? Ja. Ja. Svaret är ja. Och där har vi röstat in Marianne Rolf. Sen har vi också fått en avsägelse från Lars Ahlfors, Miljöpartiet, från uppdragen som ledamot i kommunfullmäktige och ersättare i valberedningen samt val därav. Och först och främst kan vi entlediga Lars Ahlfors från uppdraget. Ja. Ja. Svaret är ja, då gör vi så. Och avgången från kommunfullmäktige anmäls till länsstyrelsen för förnyad röstsammanräkning. Och fyllnadsval till uppdraget som ersättare i valberedningen ska genomföras. Finns det något förslag från Miljöpartiet på en annan person? Ja, Miljöpartiet har föreslagit undertecknad. Ja, då finns det ett förslag på att Rickard Sallemo ska gå in som ny ersättare. Kan vi anta det förslaget till beslut? Ja. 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 Då gör vi så. Amen. Och då går vi över på punkt nummer 8. Antagande av lokal försörjningsplan 2021 till 2025. Och här är förslaget till beslut. Lokal försörjningsplan för 2021 till 2025 ska antas. Och kommunstyrelsen ges rätt att besluta om revideringar i tidsplanerna för investeringar och inhysningar. Kan vi aktivera den här punkten också? Kan vi aktivera den? Bifall. Bifall. Bifall.
Ja, bifall är yrkat. Är det någon som inte yrkar bifall? Ingen däremot. Ja. Nej, det var en mängd. Det var en mängd. Ingen var däremot. Ja, kan då fullmäktige besluta enligt förslag om att anta lokalförsörjningsplan? Ja. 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 Och svaret är ja. Och då klubbar vi det. Då har vi lite motioner och punkt 9, då är det besvarande av en motion från Lars Ahlfors, Miljöpartiet. Inrätta bytesuthyrningssida på bytes- och uthyrningssida på Eslövs hemsida för överbliven och utrangerad kommunal utrustning. Och här finns ett förslag till beslut. Att motionen från Lars Ahlfors, Miljöpartiet, om att inrätta bytes- och uthyrningssida på Eslövs hemsida för överbliven och utrangerad kommunal utrustning avslås. Ja. Här finns nu två personer på talarlistan. Den första är Johan Andersson. Varsågod. Ja, tack så mycket. Motionen är ju en bra intention i dess skrivning. Nu arbetar ju kommunen redan aktivt med flera av de delarna som motionären skriver. Och det är ju därav det är ett avslag på... Du behöver inte tänka på förslagen från mig. Du behöver säga mig. Ingemar, kan du stänga av din mikrofon? Det är flera som har sina mickar påslagna. Kan ni stänga av allihopa ni som inte talar? Det är 4-5 stycken på varje sida, tycker jag. Kolla era mickar allihopa. Ja. Sådär, ja. Ja, Johan, åter till dig. Ja, så därför bifall till kommunstyrelsens förslag skulle jag säga precis när det blev massa snack. Ja. Det är alltså avslag på motionen från Johan Andersson. Och då går ordet vidare till Lars Holmström från Vänsterpartiet. Varsågod, Lars. Jag bifall till motionen. Vänsterpartiet. Lars Holmberg yrkar bifall till motion. Skriv helst Holmström. Holmström. Just det. Och då går ordet till Rickard Sallemo. Varsågod. Ja. Jag hörde vad du sa, Johan. Lite trist, men vi behöver inte gå in i polemik om det. Miljöpartiet yrkar bifall till motionen. Tack. Och Miljöpartiet yrkar bifall till motionen. Då finns här ett avslagsyrkande från Johan Andersson och ett bifallsyrkande från Lars Holmström och från Rickard Sallemo. Och då ställer jag helt enkelt frågan till fullmäktige. Ska motionen avslås? Ja. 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 Och så nästa fråga. Ska motionen bifallas? Ja. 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 Jag finner att fullmäktige har avslagit Lars Ahlfors motion. Och då går vi vidare på listan till punkt nummer 10. Och det är också en motion från Lars Ahlfors. Påbörjat arbete med att införa klarspråk i verksamheten. Och här finns då ett förslag till beslut. Att motionen från Lars Ahlfors, Miljöpartiet, påbörjat arbete med att införa klarspråk i verksamheten ska avslås.
Kan man inte öppna den här så man kan se om det är någon talarlista? Nej, ingen har begärt ordet. Kan då fullmäktige besluta enligt förslaget att avslå motionen? Ja. Tack för det. Då går vi över till punkt 11 som är besvarande av motion från Lars Ahlfors, Miljöpartiet. Införande av ekologisk budget. Och här finns ett förslag till beslut att motionen från Lars Ahlfors, Miljöpartiet, införande av ekologisk budget avslås. Och ingen finns på talarlistan. Kan fullmäktige besluta enligt förslaget att avslå motionen? Ja. Och svaret är ja. Då har vi klubbat det också. Och då går vi vidare till punkt 12. Besvarande av motion från Lars Ahlfors, Miljöpartiet, om att införa program för grön investerings- och återväxtfond. Och här finns ett förslag till beslut att motion från Lars Ahlfors, Miljöpartiet, införa program för grön investerings- och återväxtfond avslås. Och här finns ingen på talarlistan. Kan fullmäktige då besluta enligt förslaget att avslå Lars Ahlfors motion? Ja. Svaret är ja. Då gör vi så. Och då har vi punkt 13 som är besvarande av motion från Lars Ahlfors. Ta tillvara slyresurserna i kommunen. Och här finns då ett förslag till beslut. Motion från Lars Ahlfors, Miljöpartiet, att ta tillvara slyresurserna i kommunen avslås. Och här har Bengt Andersson från Moderaterna begärt ordet. Varsågod Bengt. Ja, jag börjar med att yrka avslag till motionen efter kommunstyrelsens förslag. Vi har behandlat motionen i miljö- och samhällsbyggnadsnämnden och där är egentligen inte så stora resurser, men motionärens intention så blir det egentligen kommunen blir då konkurrerande med de aktörerna som idag hanterar flishantering. Så att den flisen som är ekonomiskt försvarbar att ta hand om sköts redan idag av privata aktörer. Och det är skälet till avslag. Tomt på talarlistan. Och ett avslagsyrkande från Bengt Andersson. Ja, titta, här har Rickard Sallemo från Miljöpartiet dykt upp. Varsågod, Rickard. Tack. Jag skulle gärna vilja ha ett förtydligande från Bengt. Om jag förstod dig rätt så ska kommunen inte hålla på med verksamhet där det finns en extern konkurrens. Är det kommunens, är det den styrande majoritetens uppfattning att Eslövs kommun inte ska bedriva verksamhet där det finns andra aktörer som kan bedriva det istället? Tack. Ja, Bengt Andersson har begärt replik. Varsågod. Jag kan gärna förtälja det. Eftersom i denna verksamhet med upplysning, upparbetade trä till värmeverk och dylikt så finns det redan privata aktörer som sysslar med detta och då kan jag inte se något skäl till kommunen går in och konkurrerar om dessa. Tack. Ja, tack för det. Då finns här ingen mer på talarlistan. Och då finns här bara ett avslagsyrkande från Bengt Andersson. Då har Madeleine Atlas begärt replik eller inte. Nej, Madeleine Atlas försvann från talarlistan. Då finns här bara ett förslag till beslut. Och det var Bengt Anderssons avslagsyrkande. Kan då fullmäktige besluta enligt förslaget om att motionen ska avslås? Ja. Ja. Svaret är ja. Då gör vi det.
Så går vi över på punkt 14 som är besvarande av motionen från Lars Holmström, Vänsterpartiet, och Umehala Rasovic och Mauricio Sanchez, också alla tre från Vänsterpartiet. Med förlängning av regionbuss 108 till Eslöv med utökad turtäthet. Och här finns då ett förslag till beslut att motion från Lars Holmström, Umehala Rasovic och Mauricio Sanchez, Vänsterpartiet, förlängning av regionbuss 108 till Eslöv med utökad turtäthet avslås. Och här har vi då två stycken på talarlistan, och jag ger ordet först till Lars Holmström från Vänsterpartiet. Varsågod Lars. Tack så mycket. Tänkte det skulle inte bli så kort budgetfullmäktige, så jag tänkte prata lite grann. Den här motionen lades ju alltså i december förra året. I en annan tid, en annan verklighet. Sen dess har vi fått en pandemi. Vi har fått Skånetrafikens nödbroms på trafik. Men givetvis yrkar jag bifall till motionen. Men samtidigt inser jag ju verkligheten. Däremot så vill jag skicka med till de som i framtiden kommer att prata med Skånetrafiken. Det här tror jag är en linje som har framtiden för sig. När Brunnshöga växte ut till 50 000. Och nu kör de visst något som kallas för spårvagn i Lund. Östra Eslöv kommer att växa ut mot flygstaden med väldigt mycket folk. Och dessutom har vi Gårdstånga som då är ett nav för fjärrtrafik, eller Skåneexpressen 1 och 2 från Kristianstad och Hörby. Så jag tror det finns en framtid för en sträckning från Lund, Brunnshög kanske, in till Eslöv för pendling åt alla håll. Och lättare att komma till norra Lund där man har alltså dels de stora forskningsanläggningarna, vi har Ideon, Medicon Valley, vi har LTH, lasarettet och så vidare, och slippa åka vägen in om centrum i Lund. Så på sikt så medskick, har den här linjen i åtanke för framtiden. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet vidare till Bengt Andersson från Moderaterna. Varsågod Bengt. Jag yrkar då avslag till motionen. Och det är lite grann kopplat då till att denna linjen går ju från Lund, och det är då ett tillköp från Lund och Estens kommun som går fram till Gårdstånga. Och motionären vill då att den fortsätter från Gårdstånga upp till Eslöv. Från Flyinge har vi redan trafik via Gårdstånga till Eslöv, så att vi har redan täckning på den sträckningen Gårdstånga-Eslöv med busstrafik. Den andra linjen från Lund har vi redan järnväg som går ifrån Lunds station till Eslövs station. Jag kan förstå lite grann hur Lars och Vänsterpartiet resonerar, men det blir ju de facto en parallelltrafik som vi från kommunens sida får då medfinansiera. Och därför yrkar vi avslag. Tack. Tack för det. Då har Lars Holmström begärt replik. Varsågod. Jag förstår vad du säger Bengt, men jag pratar om en lite längre framtid. Tror att det kommer finnas behov kanske för andra sätt att ta sig mellan Lund och Eslöv. Eller från Kristianstad till Eslöv, från Kristianstad till Lund och så vidare. Jag tror att en direktförbindelse med buss i norra delarna som man inte kommer in i centrum i respektive stad kommer behövas. Men jag inser verkligheten som finns just nu, och den som kommer att sitta på din stol Bengt och den som kommer att sitta i kommunledningen vill jag bara ska tänka på att det här är ett vettigt alternativ för framtiden. Tack. Tack för det. Då har Bengt Andersson begärt replik. Varsågod Bengt. Mikrofon Bengt. Han hör en. Jag missar telefon eller högtalaren. Jag köper ditt resonemang Lars, i en framtid. I en framtid som vi inte vet hur den ser ut, och vi kan mycket väl ha det med oss, eller ska ha det med oss, med många andra busslinjer.
Men motionen handlar ju om hur vi ska agera idag. Och idag är det inte läge till det. Tack. Tack för det. Då var det tomt på talarlistan. Och då har jag ett avslagsyrkande från Bengt Andersson, Moderaterna, och ett bifallsyrkande av Lars Holmström. Och då ställer jag frågan till församlingen. Vill fullmäktige avslå motionen? Ja. Och frågan, vill fullmäktige bifalla motionen? Ja. Jag finner att fullmäktige har avslagit motionen. Så, då går vi vidare på dagordningen till ärende nummer 15. Annonsering av kommunfullmäktiges sammanträden i dagspressen. Och förslaget till beslut är att kommunfullmäktiges sammanträden ska annonseras i Skånska Dagbladet under 2021. Och kan fullmäktige besluta enligt det förslaget? Ja. Svaret är ja. Tack för det. Och så har vi punkten nummer 16. Anmälningar för kännedom. Och då är frågan, kan fullmäktige lägga anmälningarna till handlingarna? Ja. Svaret är ja. Och därmed var det tomt på min ärendelista. Och jag måste säga att det här sammanträdet har verkligen gått över förväntan. Vi hade nog förväntat oss att det skulle vara mycket krångel och teknikstrul och allting. Men jag tycker att det har gått väldigt bra. Och om ni har några synpunkter på genomförandet av sammanträdet, någonting som ni tycker att vi ska göra annorlunda och bättre, så skriv gärna in till oss så att vi får reda på det, så kan vi fundera på saken. För vi vill ju alltid förbättra oss. Och med det så vill jag önska er en riktigt, riktigt god jul och gott nytt år. Och ni kommer ihåg allt sånt där med att hålla avstånd och allt sånt. Och det blir inget kyssa tomten i år, tänk på det. Så gott nytt år och god jul till er allihopa. Så ses vi nästa år igen. Tack detsamma. God jul. God jul. God jul.